Ja, välkommen till en söndags eftermiddag här i Tyresö. Och lilla jag. Idag ska jag ringa upp Lennart Frödeberg, en samhällsdebattör med fokus på hälsa. Men först blir det lite musik. Det verkar som att det inte är någon som hör. Det verkar som att musiken är tyst. Ni hör ingenting, va? Är det så? Är det bara tystnad? Jag hör. Men ibland kan ju tystnaden vara rätt magisk faktiskt. Så det var väl det vi fick uppleva just nu då. Det där måste jag kolla upp. Här lät det fantastiskt bra. Så det kan bli. Nej, men då gör vi så. Då ringer vi till Lennart Frödeberg. Och så ser vi den här tystnaden innan som... Vad ska man säga? Ett omen. För det är det som händer just nu. Att... Många tystnar som inte vågar prata om dagsläget så. Men det finns ju många som vågar, som tur är. Och det är de som man kan känna förtröstan hos. Och jag tänkte ringa upp Lennart Frödeberg, som han är en samhällsdebattör. Med då fokus på hälsa. Och se vad han har att säga. Tänk vi en start på ett program helt tyst. Nu ska ni få upp lite musik så det är helt tyst. Men det är inte så. Lite naturen är så här mäktig. Tystnad är ju också en slags musik. Tycker jag. Det kan vara rätt skönt. Nu fick ni det lite skönt i början här. Visst var det bra? Så nu ringer vi Lennart och ser vad han har att säga. Tänk om det blir tyst där med då. Ja, det vore väl konstigt. Allting ser rätt ut här. Ska vi se. Jag vet vad det kan bero på. Ett ögonblick. Vad säger man? Vad säger man? Ja. Litet hår där. Ser ni litet hår? Ja. Vi chansar väl. Vi ringer väl upp och kollar. Funkar inte så funkar det inte. Då ringer jag upp igen. Det är bara gasa. Spännande.
Ja, Lennart Fröderberg. Hejsan Lennart Fröderberg, det här är Uffe Bejerstrand. Tjena Uffe. Hej. Hör du, jag hade en liten käll på linjen alldeles nyss här. Jag spelade en musik, en liten låt här innan, men det hördes inte ut. Det var något jättekonstigt. Så nu frågan, okay. Om det här hörs ut. Så nu frågar jag alla här på linan här. Hörs Lennart? Ska vi se. Hallå? Ja, hallå. Hallå allihopa. Hör ni mig? Ska vi se här. Ska vi se om vi får något ja här eller nej här. Annars blir det konstigt. Ska vi se här. När som helst kommer någon och svarar här. Vi all right. Hör. Ja, ja, ja. Nu har vi en här. Två. Ja, de hör. Det är fantastiskt. Ja, trevligt. Ja, visst är det. Trevligt. Det är en bra början i alla fall, eller hur? Absolut. Absolut. Hör du, så här ligger det till att jag vet ju inte riktigt vem du är. Och det är ju så här, världen är ju stor, va? Ja, ja. Rätt liten är den i och för sig. Ja. Ja, nu för tiden är den krympt lite grann med internet där, men den är ändå rätt stor. Det får man ju reda på när man ska gå hem från stan och man missar sista bussen och man ska gå 2,5 mil till Tyresö. Ja, okej. Okay. Hör du, vad heter det? Jag fick ju tips av dig och sen har jag läst på lite grann och sett lite grann som du har gjort och så. Och det är imponerande, yes. Saker, va? Och hela det här, som man kallar det för, den här sändningen. Jag skrev lite grann om det här med experter förr i tiden och experter idag. Förr i tiden hade man liksom bara Expressen, Aftonbladet och SVT. Och de som var med där, det var ju de som fanns. Sen fanns det inga fler. Nej. Nej, så var det ju. Och helt plötsligt så, mer idol och allt det här, man säger. Så har man märkt också att det finns många fler som sjunger bra och gör bra låtar än de som ligger på ett skivbolag. Och det är lite grann att jämföra med det här. Och nu har precis. Du, ja, nu har det dykt upp en jäkla massa Lennart, kan man säga här. Ja, och om man tittar på media förr och media idag, så tror jag media förr hade journalister som var journalister av rätta virket. Mm. De är inte riktigt av rätta virket idag. De skriver mer vad de blir tillsagda att skriva. Tror du att de blir tillsagda att skriva det de säger? Jag har en teori att de har en chefredaktör, va? Och skriver de grejer som inte, de vet ju själva vad som passerar liksom. Och skriver de för många grejer på arbetstid som inte passerar nålsögat, då finns det ju ingen anledning för dem att vara anställda där längre. Lite så. Och den mängden journalister har nog ökat med tiden, tror jag. Det var färre sådana förr i tiden. Ja, jo, det känns så. Det känns så, det känns så. Nu yes. vet vi å andra yes. sidan mycket mer. Nu ser vi ju, man kan ju kolla liksom på Facebook och se vad det är för journalist, vad det är för stil på han i övrigt också. Va? Så man har ju en bättre koll idag på något sätt, om man vill. Men det är sjuka att många vill inte, de har inte tid helt enkelt. Det är väl så att det är jobb, du att, vet. Jag tror att de är fast i sitt ekorrhjul. De har inte tid att tänka riktigt, utan de bara agerar liksom. Mm. Det som var bra nu med coronan är att de frigjorde en jäkla massa krafter. Inklusive både mig och dig och 1000 andra som går ut och har tiden att lägga ut grejer på nätet. Och vi kan bli förkovrade och lite smartare allihopa. Jag tror faktiskt att inget ont som inte har något gott med sig. Nej, så är det ju. Så är det. Yes. Fast jag i och för sig, jag vet ju onda saker som inte hade något gott med sig. Min 20-årsdag till exempel hade jag ingen minne av. Hade fan inget gott med sig, kan jag säga. Hör du, vi börjar med så här. Så att alla vet vem du är, eller i alla fall lite bättre vem du är. Du heter ju Lennart Fröderberg. Stämmer. Och du bor i Sverige kanske, eller? Ja, det gör du. Jag säkert. Bor på en liten ö utanför Karlskrona i Blekinge län. Skojar du, Karlskrona? Där kom ju mina föräldrar ifrån, mer eller mindre, kan man säga. Ja, en ö utanför, de heter Senoren. Jajamän. Säg inte att du kommer från Sturk eller Kyrke, för då är jag. Nej, jag har faktiskt mina tidigare svärföräldrar från Kyrke. Absolut. Det var det jäklaste. Det var ju nästan där som ubåten körde i land. Ja, i de krokarna. Jajamän. Det tycker jag var en skön grej i alla fall. När en sån här sjökapten blir lite på fyllan där och kör upp på land. Jag tycker det är lite coolt faktiskt. Bättre än bomberna som kommer efteråt ibland. Precis. Jaha, du, så det är sån du är. Och hur gammal är du, får man fråga dig? Jag är jättegammal. Du ser yngre ut än vad jag gör. Jag är 66. Jag är född 66, så jag är 54, fyller 55 i år då. En ungdom, häftigt. Du har hela ålderdomen framför dig. Jajamän. Ja, du. Hör du, vad heter den? Om man nu säger, du har ju någonting som kallas för samhällsdebattör med fokus på hälsa. Ja, det är bra. Det är en bra grej. Sen skickar du till mig att du grundade ett biotechbolag, det är såna sköna ord, alltså biotechbolag, 98 med en kille från AstraZeneca som hade hoppat av där. Ja.
Och så. Och sen skrev du att moralen hos forskare varierar i högsta grad. Och det gör det ju egentligen hos alla människor. Men det är lite scary när det just är hos forskare. För att det gör ju, vad ska man säga, om en musiker har lite taskig moral, va? Och det finns ju en och annan som har det, som har druckit för mycket eller för lite och sådär. Inklusive kanske inte har så bra koll och sådär. De är bara musikanter. Och man kan inte begära för mycket av människor. Men just forskare, va? Det är ju inte bra om de har en sviktande moral. Det är ytterst beklagligt. Och det ser vi ju idag. Idag ser vi på väldigt många forskare och läkare och vetenskapsmän som faktiskt har gått samman just för att tala om sin sanning gällande det vi har upplevt de senaste 12 månaderna. Alltså gällande covid-19. Och det finns en stor mängd med läkare och forskare runt om i världen som har gått samman i olika konstellationer. Bland annat World Doctor Alliance och den typen som har gått samman där och helt enkelt talar om att vi håller inte med det som står i media. Vi håller inte med, det är inte förenligt med sanningen. Men är det inte så att medias grej, vi jobbar med någonting som heter Medborgarmyndigheten, men vi kommer nog få lite skit för det, tror jag. Så vi har, antagligen kommer vi döpa om det till Medborgaromyndigheten. För det stämmer ju också lite mer hur det ligger till idag, va? Och jag kan säga så här att det här med sanningen som skyfflas ut idag. Jag tror att den här klickmedia som det heter, som just den här Medborgaromyndigheten håller på med lite grann just nu. Klickmedia, de lever ju på att hiva ut någonting som egentligen inte spelar någon roll om det är så sant eller inte. Utan det viktigaste är att folk tittar. Så att om man hivar ut först att någon dog av vaccinet, va? Till exempel om man nu ska gå in direkt på hardcore här, men det behöver vi inte göra. Men de dog av någonting, säger vi. Vad som helst. Ett hästbett eller något. Och då ger det klick. Sen dagen efter kommer man ut med att säga att den här hästen, han bet ingen faktiskt. Det har man bevisat nu. Och då ger det klick. Och nästa dag så bet han två personer. Då ger det klick, va? Ja, jag förstår vad du menar. Men det jag tycker är lite beklagansvärt är ju att media, det är enkelspårig kommunikation. Mm, det är det. Titta på tv-sofforna, exempelvis TV4. Där sitter Tegnell och andra så kallade experter och helt oemotsagda förmedlar sin information. Jag skulle hellre se att vi hade en debatt där personer från World Doctor Alliance exempelvis får vara med i en sån debatt och tala om sin syn på saken. Eller varför inte? Jag har sagt flera gånger att jag tar jättegärna en debatt med Tegnell om den är direktsänd. Jag vill inte att media ska klippa om frågorna och ställa dem på det sättet de önskar, utan frågorna ska vara raka, ärliga och det ska vara en öppen debatt. Mm. Ja, det är det man gör. Man klipper ju jättemycket. Det är därför jag alltid sänder live. Det är omöjligt att klippa. Det är jättebra. Du ska ha stor eloge för det. Men vad jag menar med de här tv-sofforna är att det sitter bara en part. De sitter helt själva, helt oemotsagda och bara basunerar ut sina ogrundade falskheter, rent ut sagt. Ja, det är ju så det är. Det blir ju jättekonstigt när man tittar och det inte finns någon som säger emot. Och det stör mig väldigt mycket, för jag sitter ju, det är som en hockeymatch, va? Man är ju med i hockeymatchen och man kan inte göra så mycket när man liksom, när de åkt fel håll. Och det är samma sak med när de sitter en del som är... Ja, men det är en hockeymatch med ett lag på ena sidan som spelar mot öppet mål. Ja, det finns säga. Ingen som försvarar andra sidan överhuvudtaget. Mm. Nej, men så är det. Så är det. Och det jag retar mig rätt mycket på faktiskt. Och det är därför jag har engagerat mig i det här nu. Jag skriver artiklar i det för att jag vill bli en motpol till den missinformation eller desinformation som sänds ut via media. Uh-huh. Och jag vaknade för 10 år sedan när en arbetskollegas son fick narkolepsi av svininfluensavaccinet. Mm. Före det så hade jag och min dåvarande hustru vaccinerat våra barn som alla andra för att vi visste inte bättre. Men när det här hände så började jag studera vad innehållet i vacciner faktiskt är. Och lagt ner ganska mycket tid på det. För jag är den typen som jag vill ta reda på så mycket fakta jag bara kan i ämnet. Mm. Och det var rätt tråkiga saker som dök upp där. Men jag är ganska glad att jag har lagt ner över 4500 timmar på att studera de bitarna under de här senaste 10 åren. För nu, ett år sedan när den här så kallade pandemin startade, då kände jag igen mönstret omedelbart.
och tänkte det, jaha, here we go again. Ja, det blir lite grann gång på gång på gång grej. Fast den här gången är lite speciell. Nu har man ju bestämt sig att stänga ner hela världen. Och det händer ju mycket. Det är som restaurangbranschen som håller på just nu. De känner ju att regeringen har gjort mer skada än vad pandemin eller vad det nu är för någonting. Absolut. Och restaurangbranschen, de borde agera som man gör i Italien. Mm. Där är det väldigt många restaurangägare som bryter mot restriktioner och faktiskt öppna sina restauranger. För vad har de för alternativ? Mm. De kommer ju gå konkurs annars i vilket fall som helst. Ja, och det är en slags dödsförklaring det med. Det sjuka är, ju att 0,2 eller 2% tror jag det var. Det är ju statistik det där, men i och för sig. Till och med Tegnell då gick ut och sa att det är restauranger och på de ställena så sprids det alltså väldigt lite av det här. Och då kan man ju bli förvånad. Mm. Hur vet han det? Ja, vad det har han för underlag? Vad har Tegnell för underlag för att säga att smittspridningen ökar? Mm. Det finns inga underlag. Jag har begärt ut nu från Folkhälsomyndigheten samma underlag som en grävande journalist på Irland begärde ut från deras motsvarighet till Folkhälsomyndigheten. Hon heter... Megan och Dorothy. Gemma och Dorothy. Gemma, jag skrev fel till dig tror jag. Okay. Gemma och Dorothy heter hon. Hon är en prisbelönt... journalist i medicin och kriminaljournalistik på Irland. Hon begärde helt enkelt ut dokument från deras motsvarighet till Folkhälsomyndigheten som skulle visa på att de hade något bevis för att covid-19, SARS-CoV-2, fanns isolerat från någon människa med symptom. Och det kunde inte de. De kunde inte ta fram något sånt bevis eller underlag för att det här existerar. Då tänkte jag så här, men då gör jag samma sak i Sverige. Jag begär ut det från Folkhälsomyndigheten i Sverige. Antingen att det finns ett underlag som de kan visa eller att de medger att det inte finns. Jag väntar fortfarande på svar och jag ställde den i mitten på förra veckan. Mm. Och det som var intressant med irländskan där, hon är rätt tuff. Hon sa sen att när hon fick det svaret så ställde hon följdfrågor. Och det är det, vad finns det för bevis för att masken... ansiktsskyddet, ansiktsmasken fungerar. Och sen kommer då nästa. Vad är det för bevis för att social distansering fungerar? Visa på de vetenskapliga underlagen som visar att man måste hålla distans och man måste ha ansiktsmask, att den fungerar och att inte den skadar. För det jag har sett i de experiment jag har tagit del av, så efter 12 sekunder så ökar koldioxidnivån innanför masken. Så den börjar bli skadlig redan efter 12 sekunder. Det är ju inte bra. Nej, men alltså det visar ju bara på folks okunskap. Hur kan man gå med en ansiktsmask när den ger skadliga koldioxidnivåer redan efter 12 sekunder? Det är väl för att vissa experter säger så. Och det är ju det, man väljer sina experter. Det var ju så när jag ringde till FOM och frågade... ja, man säger så här, med tanke på sådana som du då och sådana som jag, så sa det att vilka experter ska man tro på? För en del säger att han har rätt, Tegnell, en del säger att Löfven har rätt, som ja, har utlyst sig själv till någon slags expert, och sen finns det experter som säger tvärtom, precis tvärtom. Och då säger han så här, han tänker efter en stund och säger, ja, men det får man nästan välja själv vilken expert man vill lita på. Och då tänkte jag så här, är du sann på något sätt alltså? Det är sorgligt. Men du, en fråga då på det där du sa. För det vet jag att många säger till mig då när jag påstår att de har inte isolerat det här. För jag har ju, mina experter som jag litar på, de säger ju att de har inte isolerat det här. Och om de nu inte har gjort det så finns det många som säger då, men Uffe, du kan inte säga att det inte finns det här. Och då säger jag så här, jo, någonting finns ju. Men frågan är, om det inte är ett virus, någonting finns ju. Någonting dör ju en del människor av, blir skitsjuka på ett sätt som de inte har blivit förut, va? Vad tror man att det kan vara om det inte är ett virus till exempel? Okej, okay. Då kan jag bara referera till en väldigt, en irländska det också. Hon heter professor Dolores Cahill. Mm. Hon gjorde en analys av 1500 påstått covid-positiva svar. I det här testet hon gjorde på 1500, alltså covid-19-positiva svar, där gjorde man sekvensering, kallas det. Det är att man går in och analyserar vad det innehåller. Och då hittar man bara influensa A och B
i detta. Inte ett enda av de här 1500 förekom någon form av SARS-CoV-2. Så det här är ju då ett bevis för att samma sak som de hittade, HSE heter myndigheten på Irland. De kunde inte ta fram några dokument som påvisade förekomsten av SARS-CoV-2. Och nu finns det då bevisat via professor Dolores Cahill att det existerar inte i de påstått positiva covid-19-svaren. Då kan man ju ställa sig frågan, vad innehåller testerna egentligen? Vad är testerna till för? Det tycker jag är en väldigt relevant fråga. Och framförallt det här, det som kallas för RT-PCR. Det är alltså ett testkit som man använder runt om i världen för att påvisa positiva covid-19-svar. Jag ställer mig frågan, svenska myndigheterna har köpt in det här testkittet på anmodan ifrån WHO. Då är frågan, vem har köpt in det i Sverige för våra skattemedel och hur har man verifierat det testkittet? Hur vet man att det verkligen testar mot positiva covid-19? Det skulle jag vilja se underlag på. Ja, jag ringde till FOM, även om det där vet du, med testerna. Och sa ju det att den här Carrie Mullis som har gjort de här PCR-testerna. Yes. Att han själv säger att det här fungerar inte att ta fram ett speciellt virus. Utan det här är mest att det är någonting som är kall i kroppen. Liksom, i stort sett vad som helst nästan då. Så att negativ... Om man får ett negativt besked, det kan på något sätt då vara kanske lite troligt då, för då har man ingenting i kroppen. Men får man positivt kan det ju vara vad som helst och inte just covid-19 som de säger. Men om det inte är covid-19, vad kan det vara istället? Kan det vara ett annat virus? För en del människor blir ju sjuka. De blir ju faktiskt sjuka som fan och en del dör ju. Vad kan det vara? Ja, men det, om man säger att folk dör, det gör man varje år faktiskt. Det är, det är liksom ingen nyhet 2020 att man dör. Men tittar man lite noggrannare på det där så kan man titta på statistiken från SCB, Statistiska centralbyrån. Då kan man titta på statistiken där de senaste 40 åren. Då ser man att året 2020, det var inte anmärkningsvärt högt antal alltså totalt döda. Utan det är i princip lägre än de senaste 40 åren med några få undantag. Hur kan man då påstå att vi har en covid-19-pandemi med ökad dödlighet när det inte stämmer när man tittar historiskt sett? Nej, det stämmer ju inte. Det gör det inte. Men tror du att de här som dör och blir jättesjuka och tappar i smaken och lukten och allt sånt där, är det en vanlig influensa som har förorsakat det? Eller tror att det kan finnas något annat? För många tror ju att det kanske är gjort på ett labb det här, att det inte alls är någon slags skalback ifrån skogsfjärn som har förmedlat det här. Ja, alltså, jag har ju satt mig in i det här. Jag skriver en bok i ämnet faktiskt. Så jag har gjort ganska gedigen research. Och det man ser är att från 1999, det är alltså en kille i USA som heter David E. Martin. Han är riktigt fena på att ta reda på patent och kontrollera om patenten verkligen håller det de utger sig för att göra. Och han har tittat på det här noga och han har tagit fram att det finns över 5100 patent sedan 1999 som har bäring på det idag som kallas covid-19. Så om någon tror att det här uppstod på en fiskmarknad i Wuhan i slutet av 2019, då ska man nog ta och läsa på lite till. Mm. Det är min absoluta övertygelse. Ja, oftast är ju det här... Vad man tror på, det är ju väldigt ofta som det är för att man inte har läst på så mycket faktiskt. Jag vet ju folk som är helt bergsäkra på att det var två plan som körde in i 9-11. Och man säger nummer 7 då, då säger de, vadå nummer 7? Ja, det är ju den där huset, det ramlar ju ner av sig självt. Alltså det vet de inte ens om. Så att just det här med att man inte har läst på, utan man skaffar sig en väldigt hård åsikt om någonting som man inte kan ett skit om. Alltså det är märkligt så. Tycker jag. Det tycker jag också är jättemärkligt. Och det jag egentligen, syftet med det jag håller på med nu, det är att kunskapen ska öka så att rädslan minskar. Mm. För ökar du din kunskap i sakämnet så minskar rädslan. Och den rädsla som nu har pumpats ut under snart ett år, den rädslan förlamar befolkningen så man i princip inte tänker rationellt längre, utan man bara agerar utifrån rädsla. Och det är extremt farligt när folk slutar tänka, utan bara
ställer sig på rad och ska bli vaccinerade. Mm. Det är förskräckligt alltså. Ja, jag känner det där med rädslan är, som du säger, det är en väldigt spännande grej när det gäller mig. För jag känner mig själv som en kille som inte blir så påverkad av sån här grejer, va. Men jag kan känna vissa dagar så här, inte hela dagarna, men kanske under en tiondel sekund i alla fall, att jag kanske också blir lite så här, men tänk om man blir sjuk då? Sen skiter jag det resten av dagen. Så det är tre sekunder ungefär, så försvinner det. Så den här rädslan finns ju hos alla olika mycket, va. Jag har väldigt lite av den rädslan, kan jag säga. Otroligt lite, sanslöst lite. Men jag har, den existerar inte faktiskt. För jag har så pass byggt upp så mycket kunskap under 10 års tid. Mm. Så jag förstår vad innehållet i vacciner faktiskt gör. Och det har ingenting med vårt immunförsvar att göra. Vårt immunförsvar har byggts upp under evolutionen, under många, många, många hundratusentals år. Och den har byggts upp för att vi ska ha ett skydd för våra kroppar. Och det som har hänt de senaste 120 åren, det är att man på något sätt har velat få till att naturen är vår motståndare. Ja. Att mikrober, att de är våra motståndare. Att vi måste förgöra dem med kemikalier. Det är helt barockt. Mm. Kroppen är utvecklad. Kroppens immunförsvar är utvecklat under evolutionen tillsammans med mikrober. Det är så vårt immunförsvar har skapats. Det finns ju många som tror på Gud och sådär här i världen. Jag personligen, jag varken tror eller inte tror. Jag har inte sett honom, så jag tar ingen åsikt om det, brukar jag säga. Men sen kallar man människan för Guds avbild. Och då blir jag lite rädd alltså, om det som har skapat hela universum skulle vara så pass korkat som vi människor är. Då funkar ju inte universum alls, kan jag säga. Men det gör det ju. Så att nummer ett, vi är inte någon avbild, kan jag säga. Men sen tänkte jag så här också. För 300 år sedan, då brände man ju häxor i Sverige. Ja. Och det var ju adel och präster och sådana som tyckte det var skitbra att göra sånt. Sen, ja, kyrkan. Ja, kyrkan. Men de hade ju rätt bra hjälp av både staten och adeln och allt det här. Det var ju, de jobbar ju ihop de här grabbarna på något sätt då. Och det gör de ju fortfarande, kan man säga. Lite läskigt, va? Men då känner jag så här, vi är så självsäkra på att 2021 så ringer fuffens. 2021, då är allting toppen. Problemet är ju bara det att verktygen de hade förr i tiden, det var en stor käft och en bibel och en häst, så kunde de rida runt och predika sina grejer, va. Idag har man nätet och artificiell intelligens att påverka oss med. Och det tycker jag är skrämmande. Ja, framförallt så tycker jag att människan ska på något sätt, eller en del av mänskligheten ska på något sätt försöka göra människan bättre än vad naturen har skapat den. Och naturen gör alltså normalt sett inte speciellt stora fel. Evolutionen har utvecklat både människor och djur och grödor på ett sätt som är optimalt. Mm. Och nu, sedan 200 år tillbaka, så ska vi hitta på och göra naturen mycket bättre. Jag tror inte vi är kapabla som mänsklighet att göra någonting bättre än naturen faktiskt. Jag har svårt att tänka på det. Ja, det är det jag blir rädd för när de säger det här RNA-vaccinet som det heter, va? Och på något sätt, det är ju, jag vet inte hur det funkar egentligen, va? Men jag vet, RNA och DNA, det rimmar ganska bra med varandra, va? På något sätt. Och när man går in, oavsett om RNA är någon slags del av DNA eller inte, oavsett vad det är, så ska, precis som du säger, man gå in och mäcka med någonting som vi inte har så jävla bra koll på. Jag kan berätta lite just med det här mRNA. Mm. Jag säger inte vaccin, för det är faktiskt inget vaccin, utan mRNA-injektionen, som faktiskt är inte ens ett experiment. För ett experiment, då har man en kontrollgrupp och en studiegrupp. Mm. Nu har man inte ens det, utan det man har nu, det som det kommer att bli när man tittar på det historiskt tillbaks, så är det de som tog injektionen och de som inte tog injektionen. Så kommer man se på hur det här påverkar respektive grupp. Men om vi tittar på mRNA-injektionen, så det man har gjort där, enligt min förståelse, så är det att man använder immunförsvarets reaktion. Ni vet, vi har ett immunförsvar som är väldigt kraftfullt. Jag har själv upplevt det under 18 månader. Jag vet mycket väl hur immunförsvaret arbetar när det arbetar positivt och för oss i läkning. Jag har känt det väldigt, väldigt kraftfullt. Jag har själv varit med om en så kallad cytokine storm. Mm, mm. Det betyder alltså att immunförsvaret attackerar
någonting som det har fått nys på som inte ska vara där, då reagerar immunförsvaret väldigt starkt. Och den reaktionen används tyvärr idag via mRNA-injektionen. Det som händer där, när du sprutar in det här mRNA i kroppen, så går det förbi kroppens yttre barriärer i form av vårt immunförsvar. Det går via nålen in genom huden, in i kroppen, förbi immunförsvaret. Det som sker sen med det här mRNA, det är en instruktion som skapar liknande protein på cellernas hölje som liknar den naturliga infektionen. Det betyder att nästa gång du får en förkylning eller en coronainfektion, då kommer immunförsvaret att agera. Men det kommer också agera mot det som blev injicerat. Så immunförsvaret blev lurat att attackera sina egna kroppsceller som har fått ett protein på cellytan som liknar den naturliga coronainfektionen. Därför har man gjort det väldigt, väldigt fult. Man har alltså nyttjat kroppens eget immunförsvar att gå emot kroppens egna celler och de organ som är adresserade att producera proteinet. Mm. Och det är lungor, njurar, lever bland annat. Ja, vi säger så här, jag kommer inte stå i den kön. Den som står i den kön har för lite kunskap. Alla med kunskap kommer absolut inte ställa sig i någon kö och få ett helt otestat mRNA-injektion in i kroppen. Det finns inte testat, vare sig säkerhetsmässigt eller effektivitetsmässigt. Det är helt otestat. De som går med på det här, de är försöksdjur, helt klart. Det är lite spännande när de säger att de tar ansvar för det. Och då skulle jag vilja säga, om någon blir jättesjuk, narkolepsi är egentligen bara förnamnet på vad som kan hända, det kan vara mycket värre grejer än det. Och det är illa nog om man säger så. När de säger att de tar ansvar, då frågar jag senast när jag ringde upp till myndigheterna, hur tar ni ansvar när ett liv har förstörts? Hur säger ni förlåt då? Eller räcker det? Eller betalar ni ut 1 000 000 kronor till den som inte liksom kan leva riktigt längre? Som hela livet är förstört alltså. Och då blir de faktiskt där tysta när man frågar den. Jag har ju klienter sedan 2010 som fortfarande väntar på ersättning. De har blivit diagnostiserade med narkolepsi, men de har inte fått någon ersättning. Det är nu det är 10 år sedan. Och jag menar, det är bara att konstatera, myndigheterna, de håller inte vad de lovar. De tar inget ansvar. Sen ska man också veta det att samtliga som tillverkar de här så kallade vaccinerna, som inte är några vacciner, de är helt åtalsimmuna. Känner du till det? Ja, det har jag läst också. Ja, och det betyder att från 1986, det var alltså under Ronald Reagans styre i USA, för 1986 så gick vaccintillverkarna i konkurs, för de hade så mycket skadestånd emot sig på grund av skador och dödsfall. Och 1986 så införde man en lag som gjorde vaccintillverkarna åtalsimmuna. För annat fall skulle de inte haft någon vaccinindustri, men jag tycker nog det hade varit bättre om man hade skippat den faktiskt. Men du har i alla fall en slags immunitet de har skapat, kan man säga. De har en åtalsimmunitet. De kan inte bli åtalade. Och det är förskräckligt. Oh. Och det var 86. Och det var alltså de som hade vacciner. Alltså barnvacciner. Mm. Och sen 2005 kom det en ny lag som heter PREP Act. Den betyder att alla som har någonting med vaccintillverkning att göra efter att amerikanska staten har proklamerat state of emergency, Då kan de utveckla vacciner utan några som helst krav, alltså på att de kan bli åtalade. De kan inte bli åtalade. Och det är för mig helt, hur kan det bara vara så? Att man kan producera någonting utan att ha ett ansvar. Hur skulle det se ut om du hade en bilverkstad som, tre av 100 bilar har godkända bromsar. 97% släpper vi igenom utan att bromsarna funkar. Vem skulle gå till en sån verkstad liksom? Mm. Nej, men det är ju, vi tror ju på våra politiker, som jag säger. Inte jag kanske, det kan jag säga. Och många andra har ju vaknat upp nu också och känner att det här med de här politikerna som vi har. Vi har ju Hallengren till exempel. Jag skulle ha en diskussion mellan dig och Hallengren som går live oklippt på TV1 och TV2 samtidigt. Det skulle vara absolut fantastiskt. Och gärna ta med då Tegnell också. Och låt dem ta med en par stycken från
den här PK-sidan, så att säga. En del säger att det är politiskt korrekt. Jag skulle säga att det står för politiskt korrupt faktiskt. Men i alla fall, ta några stycken från deras sida och så tar jag tre stycken från min sida. Så kan vi ha en saklig debatt, en direkt sänd debatt, inte någon hopklippt sörja som de brukar göra liksom. Men man, hur är det? Man sågar väl inte av den gren man sitter på, va? Är det så? Nej, det Nej. Brukar man inte göra. Och det skulle de göra i det läget, tror jag. Det är ju de vågar det inte ta en sån debatt. De vågar inte. Mm. Nej, det är så. Jag har sagt det. Jag tar en debatt. Jag behöver 5 minuters förberedelse. Sen tar jag debatten. Jag har min kunskap klar liksom. Ja, man sågar inte den gren man sitter på. Och så heter det också att man biter inte den hand som föder den, va? Det är väl så det är lite grann när det gäller de här Tegnell och hela det gänget där. För det, som jag har uppfattat det, så är det ju... Jag känner ju så här att det känns som att många i våra myndigheter och riksdagen och regeringen, det är en slags, vad ska man säga, en karriärsteg bara de kliver på. För sen går de ju vidare ut i det stora Goldman Sachs-livet och allt det där. Så det känns ibland som att vi har inga visionärer där inne som egentligen vill oss väl, utan man får en jävla schysst lön liksom, helt enkelt. Det är helt galet. Det kan jag prata mycket om. Jag satt ju och tittade på den här när de röstade igenom nya tillfälliga, inom situationstecken, pandemilagen. Promemorian, ja. Jag satt och kollade på den när den sändes live. Och sen tänkte jag, men vad konstigt, det är ju så lite folk i riksdagen. Och då fick jag reda på att det var bara 55 personer närvarande. Av 349 folkvalda så var 55 närvarande. Och då var det tydligen någon policy man hade i riksdagen sedan mars månad 2020 på grund av coronarestriktioner. Och det som är intressant, då tänkte jag så här, då måste jag kolla den här lagen lite noggrannare. Så då satte jag mig in i den lagen och fann att där har man inte mindre än 185 referenser till smittspridning i lagen. Och då tänkte jag så här, men vänta lite nu, hur vet man det? Vad har man för underlag för att smittspridning sker? Jo, man har ett RT-PCR-testkit som har bevisats vara bedrägligt. 27 november 2020 kom det ut en forskargrupp med 22 personer som hade gått igenom den studien som ligger till grund för RT-PCR. Det är alltså Corman Drosten heter de forskarna som ligger bakom RT-PCR. De har alltså vidareutvecklat Carey Mullis. Han fick Nobelpriset 93 för den uppfinningen med PCR. De här killarna då, Corman Drosten och ett forskargäng där, de hade vidareutvecklat det till ett kit som heter RT-PCR. Och det är det som gäller worldwide, för det var det som WHO har gått ut till sina medlemsländer. 193 stycken och sagt att ska ni testa för covid-19 så använd det här testkittet. Och det som var intressant var då att 27 november 2020 så var det en forskargrupp som faktiskt granskade det underlaget som WHO hade. Och då såg man att det föll på 10 punkter föll den studien på. Och varje punkt för sig diskvalificerade studien. Så 10 punkter var så flagranta fel i studien så de anser det är ett forskningsbedrägeri. Och det är det vi använder som underlag för nya tillfälliga pandemilagen. Vi använder alltså ett forskningsbedrägeri. Och det tycker jag vår befolkning borde veta. Att vi har en ny tillfällig pandemilag som är grundad på ett forskningsbedrägeri. Ja, det finns ju en grej till. Vad den här som kallas för, är det klacken eller vad de säger? Den här kurvan som någon lämnade in. Som de använde för att göra sina beräkningar på. Han åkte ju dit till och med i någon domstol där borta i USA. Att det är ett bedrägeri, hela den grejen. Och... Det började ju med en kille i, nu kommer jag inte riktigt på vad han heter här, men från ett universitet i London. Det var ju han egentligen som började och lägga ut de här prognoserna i mars månad förra året. Mm-hmm. Att det skulle dö ett antal miljoner människor och så vidare. Och han fick ju säga att tyvärr så var hans modell fel. Det var liksom inte en bråkdel så många. Så att hela de här prognoserna och statistiken, de har ju baserats på beräkningsmodeller som har visat sig vara helt skeva. Mm. Ja, det är ju konstigt här. Jag har också ringt in och frågat hur de, när de säger att det är
Nu har de upptäckt massa fler. Och då frågar jag, hur räknar ni? Jag menar, om man tar till exempel 10% av Sveriges befolkning och så får man fram sig att 100 000 är sjuka. Då borde det ju vara ungefär 100 000 som är sjuka. Då borde man ta procenten på det egentligen. Men då frågar jag då, om de undersöker då 100 000 till, de borde ha ungefär samma procent. Ungefär faktiskt. Blir det mer då som har det här coronan då? Och då sa han från Folkhälsomyndigheten, ja, alltså, undersöker vi 100 000 till och hittar fler där så blir det ju fler. Men då sa jag att då räknar ni jävligt konstigt i så fall, tycker jag. Men det man ska veta i det här som är jätteviktigt, det är ju att den så kallade ökade smittspridningen, det är ju baserat på att fler har testat sig med det här RT-PCR-testkittet som är bevisat ett forskningsbedrägeri. Mm. Alltså andelen falskt positiva är alldeles utom alla proportioner. Det man har sett när man har haft de här, man har ett antal cykler det kallas för när man gör den här analysen av covid-19-testerna. Och då när man har ett antal cykler, över 35 cykler, när man gör analysen, då är det upp till 97% falskt positiva. Det betyder att 97 av 100 är falskt positiva svar. Och det man har gjort nu enligt WHO är att man har rekommenderat att man ska gå ner i antal cykler till 25 cykler. Och det som kommer ske då det är att antalet positiva kommer minska. Och det kommer man säga att titta vad bra vaccinerna fungerar. För nu har vi mindre positiva svar. Förstår du hur tokigt det är? Mm. Ja, det där är att ändra liksom riktvärden och sådär. Det är ju ganska... Ja. Det är ju ganska smart sätt. Alltså, jag måste säga det igen. Vi hade 300 vad det gällde det här gasen från marken där vi bodde. Och det fick vara 200. Och då var ju alla oroliga. Vi hade 300 i den här. Ja. Ja. Då, vi fick ett brev sen från kommunen där de sa, nu har vi löst det här. Jaha, hur har ni gjort då? Nej, vi har höjt gränsen till 400. Så är ni säkra. Ja, det är precis det är samma sak. Det är precis samma sak. Ja, absolut. Mm. Man manipulerar med siffror. Hör du, man tänker på det här med, jag tänker ofta så här, jag känner aldrig att, även om jag inte är religiös, något speciellt i alla fall, även om jag tror på att det finns något större än människan, för det borde verkligen finnas, annars är det katastrof ute i rymden. Men om man tänker så här, det här med att vacciner och såna här grejer och andra prylar man tar in i blodet, va? På något sätt känns det lite grann som att vi har ju en naturlig väg att ta in saker. Och det är ju via den här så kallade munnen. Ja. För när man tar in saker där, oavsett vad man tar in, så har ju kroppen alltså en chans. Den har en sportmössa som det heter. Och kolla av vad det här är för något elände man stoppar i sig då. Och vissa grejer tycker den att det där är för mycket elände. Då kräks man, va. Och i vissa lägen så behandlar den det och som föda bra grejer och tar in. Och i vissa lägen skiter de i att ta in det. Och det blir bara i slutändan lite i toaletten, om man säger så. Men just när man går förbi grindvakten, kan man säga, via en spruta. Det är det man gör. Det är exakt det man gör med nålen. Ja, nålen fungerar alltså. Nålen fungerar ungefär som giftormens huggtänder. Mm. Den är anpassad från naturen och gör sitt jobb. Och man har faktiskt använt samma teknik när man skapar vaccinerna. De går, om jag ska rätta det lite, den går inte in i blodet, den går in intramuskulärt går den in. Men du får i dig skräpet förbi immunförsvaret. Precis som du säger, vi har ett immunförsvar, det har vi på huden. Vi har det i våra slemhinnor, i munnen och på andra ställen. Vi har det i ögonen, öronen. Vi har immunförsvar som skyddar oss från yttre påverkan. Om det inte penetrerar förbi hudens skyddande lager. Mm. Vilket exakt nålen gör i injektionerna. Ja, den åker rakt in i grönsaksdisken, kan man säga. Absolut. Den åker förbi de här ställföreträdande vaktcheferna. Jajamän. Mm. Jajamän. Ja, det känns inte så seriöst, tycker jag. Och sen just som man säger då, att de är ansvarsfria. Känns ju, det är nästan det första... Det är det första varningstecknet liksom. Varför vill man göra sig ansvarsfri? Mm. Om man nu tror på att det här är så bra, allt man håller på med, då det känns verkligen som... Nej, det känns bedrägligt. Tänk så här, att under 2020 så utvecklades det över 210 vacciner.
Och normalt sett så tar det 10 år ungefär för ett vaccin att utvecklas med säkerhetstester och långsiktiga studier etc. Nu har man pumpat ut vaccin under ett år, 210 olika vacciner. Det är helt förkastligt alltså. Folket måste börja tänka till lite alltså. Ja, det finns deg att tjäna. Det är ju sådär, där deg finns att tjäna, där åker ju allt annat, moral och etik och hela skiten, det åker ju rakt ner i soptunnan. För det gäller ju alla branscher egentligen. Jag menar, absolut. Jag skulle se, det är inte många som håller emot, va? De säljer någonting som är jättenyttigt, men de tjänar inte en spänn på det. De kan knappt betala räkningarna hemma och frun drog och ungarna hatar den för att de inte råd att köpa ett Nintendo till dem. Men sen kan de börja sälja något annat då istället som är kanske ganska farligt faktiskt, eller ganska, ska man säga så här, värdelöst. Men de tjänar skitmycket pengar på det. Då väljer de flesta människorna det valet att där man tjänar lite mer pengar. Och är det då stora mera pengar, alltså det handlar om, ja du vet, ena sekunden så kan du inte betala räkningarna, nästa sekund kan du köpa en båt på 40 meter. Där är det är en markant skillnad på vad man gör för pengar då. Absolut. Så att egentligen det vi ser nu, det är ju helt och hållet ekonomiskt styrd. Det är alltså inget snack. Från min sida så är det inget snack om den här saken. Det här är ekonomiskt styrt. Och det är bara, det finns ett bra uttryck som heter follow the money. Alltså följ vilka som tjänar pengar på det här. Då hittar vi också de som ligger bakom hela bluffen med covid-19. Då kan vi kan ha en liten quiz här då, mitt i allt, som är lite rolig. Vad heter filmen? Vad sa du? Vad heter filmen med Follow the Money? Det vet jag faktiskt inte. Heter inte Jerry Maguire? Varför? Ja. Jag för mig, okay. Det. Var det inte så? Med Tom Cruise, ja, eller? Ja, visst är det så. Han som är det här sköna gänget som tror på massor med saker. Som är spaceat. Han är väl sån här scientolog, va? Är inte det? Tror jag. Värsta modell. Han är väl det. Mm. Yes. Men det jag tänkte där med follow the money, det är bara att titta på vem är det som har patent i det här? Det finns ju en gentleman, han har varit rådgivare åt de 7 senaste presidenterna. Han heter Anthony Fauci. Jo, den känner vi till. Du känner till honom, ja. Han är alltså co-founder, han är medgrundare till Moderna. Ett av de främsta företagen nu som levererar så kallade vaccin som inte är några vaccin. Mm. Det är väl han och är det inte han och sen är det väl Gates, va? Och sen är det väl greken. Ja, du menar han som är ansvarig för WHO, menar du? Ja, nej. Det är väl Soros, eller nej? Soros, just det. Det är greken, brukar man säga. Det är bättre att säga det. Slipper de stänga ner den på Facebook. Det är precis som att man får inte säga George Soros så ofta, för då tycker folk att du är inte klok, för han är inte så jävla dum. Han ser ju snäll ut. Ja. Och då kan vi ju ta Bill Gates då. Det är ju han jag skriver en bok om nu. Och det är ju skrämmande när man tittar lite närmare på honom. Han gjorde 2010 sitt första TED-talk. Det följdes av ett annat 2015 och tredje 2020. 2010 då var han sån här klimatalarmist och berättade om att CO2, alltså koldioxid, måste minska på jorden. Och då la han upp en matematisk formel där bland annat ett P fanns med. Det var på vänstersidan om lika med tecknet så var det CO2, och på högersidan var det P bland annat, och P stod för people, människor. Och då säger han i sin presentation att vi kan minska andelen människor på jorden med mellan 10-15% om vi tar fram effektiva vacciner. Det hörde jag. Det har jag hört också när han gör. Du vet, jag såg det då. Och sen 2015 kommer han med nästa presentation. Och då säger han att mänskligheten är inte beredd på nästa pandemi. Hur nu Bill Gates visste det 2015. Och samma år så är han... Du vet, han har ju ett antal företag som tar patent och sådär. Då har han bland annat ett företag eller en organisation som heter Perbright Institute som fick patent på ett coronavaccin 2015. Och sen 2020 kommer hans tredje, och då säger han så här att hans vision är att vaccinera varje man, kvinna och barn på planeten. Det var hans vision 2020. Mm-hmm. Och jag kan säga som avslutning med Bill Gates, det var att 2010 så var han på Davos, World Economic Forum. Mm.
och hade en presentation där och sa att nästa årtionde, alltså 2010 till 2020, det ska vara vaccinernas årtionde. Och han utsåg sig också själv som en filantrop 2010 på det mötet. Och en filantrop enligt mig, det är någon som delar med sig av sin förmögenhet till någonting som är till gagn för mänskligheten. Och 2010 så hade Bill Gates 54 miljarder dollar i personlig nettoförmögenhet 2010. Det året sen, eller årtiondet sen som han är filantrop, det årtiondet till 2020 mer än fördubblade han sin personliga nettoförmögenhet. Från 54 miljarder dollar 2010 till 118 miljarder dollar 2020. Och det är under ett årtionde som han agerar som filantrop och han har utsett som vaccinernas årtionde. Då finns ett bra uttryck på engelska som heter go figure. Och det betyder, ja, det finns ett samband där. Ja, just det här med Bill Gates, det här med att han sa att han skulle förminska jordens befolkning lite grann. Och däribland var vacciner en del av det. Det säger han ju rakt ut, det är bara att lyssna. Absolut. Men det kan ju vara så att han är väldigt väl uppfostrad, vet du. För att där säger man ju liksom att man ska inte ljuga. Ja, helt klart. Han berättar vad han planerar att göra. Och jag har ju tittat på Bill Gates och även hans föräldrar. Och även lite kopplingar mot Rockefeller och de här tillbaka i tiden. Stora kopplingar. Mycket stora. Mm. Bill Gates är en copycat av Rockefeller. Det är ingen snack om den här saken. Ja, han säger också i en intervju att det bästa han har gjort när han gick in på det här med vacciner, för det ger väldigt bra avkastning. Han sa det är upp till 1-20. Ja, 20 gånger pengarna. 20 gånger pengarna, ja. Det är precis som man vinner, du vet, på roulette nästan. Eller kanske 28 gånger pengarna. Där, inte det? Men det är 20 gånger, det är en jäkla massa pengar om man tänker så. Ja, så och Bill Gates, han är ju inne i det här för business. Han är ju inte inne för folkhälsa. Jag skulle väldigt svårt att tänka mig att Bill Gates gör det här för att han verkligen är mån om människors hälsa. Mm. Det har jag väldigt svårt att tänka mig faktiskt. Jag ringde till regeringen också och frågade om departement efter departement om de visste vad The Great Reset var för någonting. För jag sa, jag har bara läst om det i tidningarna och man kan ju inte få tag på någon på Expressen, och får man tag på någon så vet ju inte de heller riktigt. Så att då tänkte jag så här, vad är det för någonting? Vad säger ni om det? Och vet du att inget departement, jag ringde allihopa faktiskt. Ja, det tog en hel dag. Helt sjukt. Ingen visste om det, utom var en tjej faktiskt på finansdepartementet som sa så här, ja, jag har hört talas om det där lite grann, men jag vet inte så mycket om det. Men vad vet du om det då? Det du vet, om du vill förmedla det till mig då? För jag vet ingenting, sa jag förstås. Och då sa hon så här, ja, som jag har förstått det så är det väl att man kanske drar tillbaks, ja, det är som att dra tillbaks klockan lite grann till 30-talet ungefär, kan man tänka sig, sa hon. Utan att blinka, sa hon det. Och då sa jag, hörde du själv vad du sa? Sa jag. Ja, hur då? Ja, men 30-talet, ja. Jag vet inte. Det hände ju massor med grejer med ekonomin där då. Menar du att man skulle nollställa allt? The Great Reset. Alltså reset för mig, det är när man nollställer någonting. Jag har ju såna här klockor hemma och sådär. Det står reset på dem, va? Då går du ner tillbaka till noll. Men det är ingen som vill svara på det här riktigt. Du tänker säkert på Klaus Schwab exempelvis, ja, vid World Economic Forum. Och Davos där nere. Jajamän. Men att de inte vet om det, alla mina vänner, bekanta, de har ju läst massor om The Great Reset och Davos och allt där och Klaus Schwab. Ja. Men de visste ingenting där. Antingen mörkar de, eller ser de så korkade så de inte hänger med någonting. Jag vet inte. Kanske en kombination. Kanske en kombination. Ja, man blir ju livrädd i alla fall för det. Ska vi se här, vad tänkte jag på mer? Jag skrev upp massor med sköna grejer här om dig, för du verkar ju vara en kille som kan mycket. Och det man kommer till det som jag började med, och den, i den som jag skrivit i texten här om dig, va? Jag har skrivit ordagrant så här. Jag vill bara läsa det snabbt här, va? Den stora frågan är vilka experter som är de vi bör lyssna på. Det är ju länge varit de som är kända från tv och som kommer från regeringen helst då. Men med eftertanke så är det ju inte staten detsamma. Det är inte staten detsamma som befolkningen längre. Vilket gör att frågan i sig är mer relevant nu än någonsin då, va? Vem kan man lita på? Och jag skulle säga så här, skriva då. Lita på alla och ingen, utan ta och lägg ditt eget pussel, va? Själv litar jag mest på dem som har ett CV och som samtidigt känns kloka. Och just den biten vill jag ju ta upp, va? Och det brukar jag ta upp ganska ofta. Många experter är ju väldigt belästa.
Men det är ju inte samma sak som att de är kloka. Du kan ju inte riktigt läsa det till att bli en väldigt smart individ. De kan bli lite klokare kan man bli om man får reda på lite mer saker. Men det finns ju människor som de föds oerhört intelligenta helt enkelt. Och så finns det de som måste läsa sig till. För om man bara läser sig till en massa fakta så behöver man ju inte vara så klok. Då blir man ju mer som en papegoja som rabblar fakta som man har läst någonstans. Ja. Och så känner men det är ju egentligen så som vår skola har varit. I alla fall under min skoltid så är det ju att man är du bra på att komma ihåg liksom, så får du bra betyg. Mm. Men det behöver inte innebära att du är speciellt intelligent. Nej, det kan jag ju säga på en gång. För att när jag gick i plugget, jag blev så knäckt över att jag har lite dåligt för det här med att kunna vända på en sida liksom, i en bruksanvisning. Jag glömmer ofta bort vad det är för någonting jag läser och speciellt vad som stod på sidan innan. Men jag har ett otroligt bra sinne för matematik, vet du. Jag är jättematteduktig, va? Ja. Och det här med sammanhang ser jag väldigt snabbt alltså. Väldigt snabbt. Yes. Men jag har svårt för att memorera en bok till exempel. Jag kan inte läsa en hel jävla bok. Jag vet inte vad den handlar om efter några sidor. Jag glömmer bort ingressen liksom. Och så. Men jag har ju mer och mer studerat det här bland vänner och bekanta. För det är de man kan studera. Det är de enda man känner ju. Och då säger jag att jag har en massa med vänner och bekanta som är otroligt kloka. Men de har inte läst så mycket. Så de kan inte så mycket att 1937 var så och så. Men de förstår mycket, va? Och så har jag precis tvärtom. Jag har vänner och bekanta som har läst skitmycket på universitet. Men som faktiskt inte tror jag kan knyta dojorna på riktigt. Alltså. Men det är olika. Det jag tycker, eller jag tror i alla fall, är viktigast. Det är hur väl man kan använda den intelligens man har begåvats med. Ja, så är det. Faktiskt. För det är ju många som är super matematiskt smarta eller så. Men de vet inte vad en liter mjölk kostar liksom. Mm. Ja, på den men det finns, olika skolor i det där. Men alltså hur väl man kan använda den intelligens man har fått tilldela till sig, det tror jag är väldigt viktigt faktiskt. Det viktigaste jag ser, oavsett vilken intelligens man besitter, det är att man bestämmer sig för en sak redigt, alltså väldigt tidigt i livet tycker jag. Det är att man alltid ska gå genom livet med en öppen dörr och bakdörrar åt alla håll och kanter. Och så inte låsa in sig i egna dumheter. För att det är så jag brukar säga när jag gör mina plattor och låtar och sådär. Jag tycker det är skitjobbigt ibland att göra en låt för att helt plötsligt går 10 år så tycker jag att den där texten jag skrev, jag kan inte riktigt stå för den för jag har ju utvecklats lite grann och jag har lärt mig mer och jag ser mer sammanhang, va? Så att man alltid håller bakdörren öppen liksom. Man kan ha fel. Absolut. Jag råkar ut för en sak eller råkar ut. Före 20-årsåldern så var jag sådär väldigt, kunde jag inte ta på det så fanns det inte liksom. Mm. Och kunde jag liksom inte bevisa det så fanns det inte. Som var jag liksom fram till dess. Och sen fick jag ju känna på hur det var att hitta vatten med slagruta. Ja. Och då fick jag liksom, då öppnades lite andra infallsvinklar och sådär. Och man träffade lite annat folk och så efter det. Som man hade avfärdat innan man ens hade börjat prata innan. Men nu, i och med att man fick den erfarenheten så gjorde det att man börjar fundera lite grann, men tänk om det där fungerar. Och tänk om det där fungerar. Så man blev lite nyfiken kan man säga. Ja, det är lite kul att du säger det här. För att du kommer från en ö utanför Karlskrona. Och min farsa, han bodde ju på en ö utanför Karlskrona. Senoren då, va? Ja. Och det roligaste var när du sa det här med slagruta. För första gången han gjorde det, då garvade han åt det där och sa bara, ja, nej, men jag testar. Så då testade han det. Och det funkade. Det var helt jag blev helt, alltså jag sov inte många minuter den natten ska jag veta. Den känslan jag fick när den här pinnen bara vred, alltså den vred bort barken ifrån träet på den här klykan jag hade. Det bara rakt ner i backen och sen jag tänkte, vad tusan är det där liksom? Så jag började gräva och sen blev det ju lite fukt i marken efter en 30 cm, någonting sånt, 40 cm. Mm. Och dagen efter tog jag dit en grävskopa och grävde så hade vi grävt brunn på 2 meter. Mm. Ja, det är galet. Det var helt, helt magiskt alltså. Jag har en tjejkompis också, eller det är tjejens kompis, det är inte min kompis, men det är hennes kompis. Hon har någonting som, hon kör någonting med virvlat vatten bland annat, va? Och hon håller på med mycket sådana här konstiga grejer. Hon har någon
någon tråd, någon metalltråd som hon håller som ser ut som en slagruta som det heter, va? En pekare tror jag det kallas. Ja, det kanske heter, va. Och den, ja. Ja, just det, det är som en pinne upp tror jag, och så är det en liten hylsa som den pinnen sitter löst i liksom. Ja, så den kan snurra runt den här. Ja, jajamän. Ja, och när hon närmar sig vissa saker då börjar det snurra något så in i helskutta liksom. Och så när hon tar bort det därifrån och så slutar det snurra. Mm. Och just det här att vi måste inse att det är så sjukt det här egentligen. Vi tror bara att det finns energi om vi stoppar in en sax i en väggkontakt. För då får vi en stöt så vi flyger över till andra sidan rummet. Liksom. Ja. Ja, då förstår vi det här med energi. Va? Och vi kan förstå energi som nu när jag sitter och pratar med dig. Då hajar vi liksom att jag hör ju dig. Och så det måste ju finnas någon skit i luften här som åker runt här. Eller hur? Fast jag inte ser det. Men hade du tagit in när Jesus gick på jorden. Då du går fram och sagt, hörru Jesus, här ringer någon från Örnsköldsvik till dig. Då skulle de ju ta och stena dig. Så hade du hängt på korset, jag lovar det. Ja. Att, då hade de inte sett den här energin. Men alltså, allting är ju energi, va? Det är det jag menar. Absolut. Ja. Jag kan berätta, när jag var ändå inne på det här, kan jag berätta. De flesta har ju inte haft erfarenhet av healing. Mm. Jag har kört healing i över 22 år. Och jag brukar jämföra med så här att det är som vinden. Du känner den, men du ser den inte. Mm. Och det är precis samma sak med healing. Alltså det är ren energi, renaste formen av läkning. Utan någon som helst tvekan för mig. Men det är svårt att förklara den. Men jag brukar förklara den, det är som vinden. Du känner den, men du ser den inte. Mm. Det är samma sak. Ja, det är mycket som just det här med man tar ju bort de här homeopaterna från Sverige, va? Man har väl nästan dödat allihopa. Eller inte dödat, men de är borta mer eller mindre, va? Ja, det finns några stycken väldigt duktiga i Sverige. Det är några stycken som är kvar, ja. Men i Tyskland är det inte så till och med att man läkevården i Tyskland, jag har för mig att de till och med att läkarna kan hänvisa till homeopater och så. Det är en helt annan kultur. Helt, absolut, helt annan attityd i Tyskland och andra länder. Sverige är mycket märkligt. Sverige har en väldigt konstig syn på naturen och faktiskt hur naturen bidra till läkning. Jag menar, titta på alla syntetiska så kallade läkemedel. De blockerar bara symptom. Det finns ju inte ett enda av dem utom antibiotika som faktiskt botar. Jag läste en grej för länge sedan som jag tog åt mig jättehårt. Det stod så här att ingen medicin egentligen har läkt kroppen, utan det är alltid så att medicinerna triggar immunförsvaret, att det är alltid immunförsvaret som kliver in i slutändan och ser till så någonting blir bra. Det är immunförsvaret som gör det. Jag vet inte om det stämmer, men jag läste det. Alltså jag är helt övertygad om att det enda skyddet vi har i vår kropp är kroppens immunförsvar. Mm. Och tyvärr, de här syntetiska patentmedicinerna, de borde egentligen heta symptomblockerare. Mm. För det är det de gör. De blockerar symptom. Mm. Ja, vi kommer in på såna sköna grejer. Jag brukar ringa till sjukhusen och jag brukar ringa lite överallt till socialdepartementet och allting och fråga hur kan det komma sig liksom, om vi styrs nu av så väldigt kunniga människor och så här, väldigt duktiga och alla är så bra och så här, hur kan det vara så att varje sjukhus där man har gått in och frågat om man har cancer, för ska jag dö snart eller vad är det som gäller, så på vägen ut så går man in på kafeterian där och tar sig en dammsugare och en cola. Och sen går man hem och tycker att man var jävligt duktig, va? Men vad är det som gör att såna här ställen, eller det är ingen fråga, det är ett påstående. Det känns som att det här är riktiga idioter eller så är folk korrumperade eller vad det är. Men jag har ingen aning. Ibland tror jag faktiskt att dumheten är det som regerar på jorden. Och sen är det vissa som utnyttjar det och kanske har skitmycket stålar på det, va? Men den stora grejen är dumheten. För att när jag pratade med läkaren då senast på Sofiahemmet och sa, hur kan det komma sig att jag är här för jag har ont i hela kroppen? Va? Det kan ju vara cancer eller vad som helst. Men ändå så är det bara massor med socker i foajén. Mm. Yes. Och då tittar han på mig som att, ja, när du säger det så. Det är bara att titta på den föda man får när man är på sjukhuset. Det är ju saft och det är socker och det är kolhydrater. Massa skräp alltså. Mm. Så att, men jag har ju en förklaring till det. Och det är ju att läkarna i sig själva, de har ungefär 12 timmars näringslära under hela sin läkarutbildning. Mm. Alltså födan är ju vår medicin, om man tittar tillbaks till läkekonstens fader. Men idag så är det ju tydligen inte så längre, utan nu ska vi stoppa i oss massa kolhydrater och socker och annat elände. Det, om man jämför då med hur vi behandlar våra bilar, va?
Jag tänkte så här, tänkte komma till macken så här, och så säger de på macken så här: du, ska du med testa den här nya bensinen? Jaha, vad är det för någonting då? Ja, den är gjord på mald sten. Jaha, en ny bensin gjord på mald sten. Ja, mald sten och lite morötter. Stoppar vi in i bilen. Så, jaha, men jag har precis köpt min bil. Den kostar 587 000 kronor. Ska jag stoppa in den? Ja, det är skitbra. Ja, men om det går fel då? Ja, men då det gör du inte. Men om det går fel, tar ni ansvar då? Nej, för fan, nej, vi är ansvarsfria, förstår du. Men vill du prova de här? Testa, stoppa in. Då hade man ju aldrig gjort det. Men sen när de säger att vi ska stoppa in RNA som är otestat, då står man i kö liksom och skriker, ja. Sjung gärna RNA-kören liksom. Ja, ja, det är förskräckligt. Men det vi måste göra, vi måste få folket, befolkningen, att öka sin kunskap så att rädslan minskar. Det är otroligt viktigt alltså. Fast hur gör man med folk som man skickar en länk till när Gates säger på TED Talk, för det har gjort, att vi ska alltså förminska jordens befolkning, eller minska den helt enkelt, då via, då, det är många orsaker, eller många vägar har vi, sa han. Vi har många vägar att minska världens befolkning på, ett av dem är då vaccin. Sen, och då tänkte jag, wow. Och då skickar man det till någon kompis och så säger de så här, ja men fan, vad du tror på massor med konstiga grejer. Nej, men vänta här, han säger ju själv. Ja. Menar, och vet, om vi ska koppla till Gates igen, vet du vad han har proklamerat 2020 till 2030, det är årtiondet. Vet du vad han har sagt att det ska vara? Nej, samma som antagligen som FN-agendan 2030. Det är väl något sånt här, och det är många. Nej, det är matens årtionde. Jaha. Så nu ska han se till att covid-19 tar bort nötkreatur, kyckling och annat kött. Så man ska ha en naturligt baserad föda som är baserat på saker. Alltså hamburgare, det ska vara vegetariska hamburgare. Men de är odlade på mark som han har kontrollerat med Monsantos Roundup. Mm, jo, det har vi sett. Du vet, han är förskräcklig alltså. Jag har läst att han är USAs största markägare idag, stämmer ja, det? Ja, det är också det jag har läst. Mm. Att han har köpt upp väldigt stora odlingsarealer. Just för att odla, inte ha massa köttkreatur där eller så, utan odla grönsaker på mark som han har behandlat med Monsantos Roundup. Mm. Eller numera så är det ju Bayer som äger Monsanto. Mm. Men Bill Gates är ju väldigt stor aktieägare i det företaget. Ja, det... Men jag reagerade ju när jag hörde och såg att han hade proklamerat, lika väl som mellan 2010 till 2020, att det var vaccinernas årtionde. Så 2020 till 2030 är födans årtionde. Så nu ska han lägga beslag på den också. Ja. Så att, ja. Ja, och någonting som jag också, jag gillar jämförelse jättemycket. Nu är Bill Gates någon som väldigt många lyssnar på. Väldigt, väldigt många tycker att han är en undergörare för världen. Att han är det bästa som har hänt och allt sånt där. Ja, jag kan sure. alltid, jag tänker ofta så här, den här tanken. Vi säger nu att alla hans pengar försvann. Så han hade inga kronor kvar alls. Utan han fick gå ner och jobba på 7-Eleven och servera kaffe till nattchaffisarna på taxi där. Vet du? Taxichaffisarna. Yes. Om han förlorar alla pengarna, skulle någon lyssna på honom mer då? I varje fall inte i det läget när han bara är jobb på 7-Eleven. Alltså det här med pengar, det är precis som att vad är det som gör att folk lyssnar på honom? Jo, för att han äger miljarders, miljoners, miljarder. Och då är det samma sak som kunskap. Ja, det som är intressant där, det är faktiskt en sak jag såg förra året. Det var hon, Dr. Judy Mikovits, kom ut med sin bok Plague of Corruption. Kom hon ut 14 april 2020. 15 april så drar Trump tillbaks alla bistånd till WHO. Mm. Så efter 15 april 2020, vet du vem som är största bidragsgivare till WHO då? Ja, nu ska jag låta som att säga så här, jag har ingen aning, det är klart jag vet, det är ju Bill Gates, jag har läst på jag med. Vet du. Ja, från 15 april så är han, inte Bill Gates utan Bill och Melinda Gates Foundation. Ja, just det, sant, men det är ju typ Bill Gates och hans sköna fru. Men då, de är alltså största finansiella bidragsgivare till WHO. Mm. Det är bra. Och som av en händelse... Som av en händelse dagarna före den 11 mars. 11 mars så gick WHO ut och proklamerade covid-19-pandemin globalt. Mm.
Och ett antal dagar före det så fick de ett ganska stort bistånd från Bill och Melinda Gates Foundation. Frågan är om det biståndet var villkorat på något sätt. Jag tror att det kan vara så. För att om du tänker så här, vad jag har läst, jag läser också en massa skit. Jag läste att innan det här kom, det här bidraget betalades in på deras bankkonto kan man säga, så sa WHO att det inte var en pandemi utan det var en epidemi. Alltså det var lite vanligt, det var, ja, det var här och var. Ja, men då ska man också tänka att de ändrade definitionen av pandemi 2009. Yes. Så det som vi ser idag är egentligen, varje årsinfluensa är en pandemi i enlighet med den definition som WHO ändrade 2009. Mm. Så att det är förskräckligt, man ändrar definitionerna för att kunna göra saker som, ja, det är förskräckligt. Ja, hur du heter det där, det är galet. Är det jag skulle kunna snacka om med dig i flera timmar. Du är så skönt vaken, kan man väl säga. Det är ja, man har lärt sig lite. Och jag kom till den slutsatsen att varför ska jag sitta på den här kunskapen om jag inte delar med mig? Liksom? Mm-hmm. Det är ungefär dit jag hamnade också i de tankebanorna. Jag har ju stått på scen hela mitt liv. Och inte än. Ah, nej, det har jag inte gjort. Nej, det är sant. Det är sant. Jag har inte stått på scen helt. Jo, nej, inte alls. När jag var liten gjorde jag inte det. När jag var 8 år, då stod jag inte på scen. Och du har ju ett par år till i alla fall att lira, eller hur? Säg inte 2 år till. Min farsa dog när jag var 69. Nej, 66. Nej, ett antal år till. Du har åtminstone 25 år till. Alltså. Ja, men sen är det så här för mig också. Jag vet inte. Jag läser ju mycket och kollar mycket religioner och politik. Jag har ju kommit på att det finns ju bara religion egentligen, för att även demokratin och sossar och moderater och allt är ju också religioner egentligen. Man har sin ledare och så följer man honom. På tal om religion, jag har faktiskt myntat en ny religion. Det slog mig här om veckan. Okej, okay, berätta. Vaccinismen. Den följer ju många. Vaccinismen, det är en stark övertro på kemiska preparat som sprutas in förbi immunförsvaret. Tyvärr alltså. Precis det du sa nu. Vet du hur mycket det bet på mig när du sa det? Jag samlar ju på sägningar, vet du. Det är säkert. Jag samlar på sägningar. Och den sägningen, hur man sprutar in någonting förbi de här immunförsvarskillarna som står där, bara beredda. På tå står de bara beredda och tar emot genom munnen, liksom, eller vanliga vägarna. Och helt plötsligt går man förbi det och bara sätter en spruta i armen och säger, nu lurar vi er grabbar. Yes. Helt sjukt. Ja, men det är så de har sett det här. De har tittat på giftormen och vad är det de har? Oh, de har vassa gaddar. Okej, varför då? Jo, för det går förbi immunförsvaret. Hade du fått i dig giftormens gift via munnen så hade immunförsvaret klarat av det. Man kan ju säga så här, det finns kanske finns någon samband då att apoteket har den här ormen runt spiran. Ja, jag har faktiskt inte funderat, men det stämmer säkert. Ja. Mm. Och vi ska inte gå in på den biten sådär, men alla de här symbolvärdena, det är så tungt. Men det sjukaste är... Det sjukaste är, vet du vad det är? Det är att Bill Gates tidigare företag Microsoft, de har fått ett patent. Det patentet har med kryptovaluta att göra, kopplat till chippet som är planerat. Mm. Vet du vad patentet har för beteckning? Jag skulle inte förvåna om det är 666 eller 161616, något sånt här konstigt. WHO 2020-060606. Då är inte så fel ute då. Det är lätt att gissa det där, för de är ju sifferbaserade alla de där grabbarna. Men det är bara att söka på det så ser du hur det patentnumret faktiskt finns och vad det står för med koppling till kryptovalutan. Ja, men är det inte då, som jag sa det, att de kanske är väluppfostrade? Så det är dumt, det är fult att ljuga, men däremot är det inte fult att förgöra mänskligheten mer eller mindre. Men det är fult att ljuga. Och det är därför de liksom någonstans, vad heter de? Det heter väl hidden in plain sight, vad heter det, va? Ja. När man liksom säger som det är och sen kan man göra det. För att jag hörde, det var en polare till mig som sa så här, att det kan ju vara så här att, eller han har till och med läst det av någon, och höjdarna, att om man berättar sanningen vad man ska göra och folk inte förstår det, så är de liksom inte förtjänta att räddas heller någonstans. Då kan de skylla sig själva. Man har ju berättat att vi ska göra det här och ingen invänder. Ingen tror att det kan vara så illa. Mm.
Och de här som då proklamerade, de tror att de är moraliskt oskyldiga i och med att de berättar redan innan vad de ska göra. Men jag menar, det är ju bara knas. Ja, det har växt oss ur händerna. Frågan är om man skulle göra det här lite, för nu har vi fått, jag lovar dig, det här kommer gå väldigt bra på nätet det här. Jag gör ju inte det här precis som du då för att jag ska bli känd på något sätt. Snarare tvärtom, man vill ju inte bli så känd på det här, för då finns det ju en chans att man inte finns kvar sen längre. För många av de här visselblåsarna som är alldeles för duktiga, va? Som Udo Ulfkotte till exempel, som var journalist i Tyskland. Han gick ju ut och sa det att alla vi journalister, speciellt de som är som mig då, de riktigt stora, vi är ju betalda från bland annat amerikanska säkerhetstjänster. Och oftast får vi bara färdiga manus som jag bara sätter mitt namn under och sen skickar vi ut det. Och sen dog han. Och den här Karin Mullis, jag tycker alltså alla människor kommer ju dö någon gång, även jag liksom. Men han dog i augusti 2019. Han dog eller lägligt, va, eller hur? Hade han levt idag så hade det funnits en stor organisation med han i spetsen som hade sagt att lägg ner det här med RNA, eller vad heter de? PCR-testerna, ja, just det, man blandar ihop alla dessa, ADHD och allting. Nej, men han hade ju liksom varit väldigt emot det, så att det är precis som att många som är väldigt bra på det de gör och kommer ut med en väldigt stor så kallad sanning av något slag, de försvinner ju alltid och sen drar ekorrhjulet igång liksom och pengarna rasar in hos någon annan. Det är ganska scary. Det som är intressant tycker jag, det är att det är så många forskare och läkare, vetenskapsmän runt om i världen nu som har tröttnat på hela det där. Och de har ju insett att de måste gå tillsammans. Och det har de då gjort i World Freedom Alliance och World Doctor Alliance. Mm. Och där finns det organisationer nu med rätt tunga spelare. Bland annat finns det en tysk advokat som heter Rainer Fulmisch. Han intervjuade jag för några veckor sedan. Han verkar rak och ärlig och kompetent och potent, kan jag väl säga. Mm. Det är många just advokater så runt om i världen faktiskt som har stämt olika länder, deras regeringar, för det här. Ja. För massmord faktiskt. Ja, de gör ju det. De gör ju någon sån här grupptalan, tror jag det kallas, där de då tittar. Jag vet en svensk assisterande forskare, han heter Björn Hammarskjöld. Mm. Han jobbar ihop med några av de här nu för att faktiskt belysa det som sker med de äldre i Sverige. Mm. Och det är inga roliga saker det som sker på äldreboendena i Sverige, där de inte ger dem syrgas utan de ger dem morfin som gör att deras andningsförmåga avtar tills de kvävs. Ja, det är ju så det funkar. Det är ju palliativ vård som de sätter in. Det är förskräckligt. Men de kallar ju inte för palliativ vård i det läget. Och de säger att nu har vi liksom hjälpt till här, men det de gör är att de mördar folk egentligen. Det är helt sjukt. Och sen det finns ju svenska sjuksköterskor som har faktiskt erkänt i vittnesmål precis vad som sker, att de inte får lov att ge syrgas utan de ger dem morfin och bevittnar hur de sakta men säkert kvävs. Det är förskräckligt. Det är magiskt. Men då frågan, varför gör de det? Gör de det för att de har blivit tillsagda att de ska göra det och de tror på det bara för att någon sa det? Ungefär som att när Bill Gates, för som jag menar, när han säger sina saker så följer bara folk det fast han säger egentligen tvärtom. Kan det vara så att de här sjuksköterskorna egentligen tror att de gör bra? För det kan ju inte vara så att alla sjuksköterskor är med på det här med att nu ska vi mörda alla gamla. För jag tror faktiskt att det är dumheten. Alltså det är okunskapen är det. Ja, okunskapen, då blir det lite dumhet också. Det blir ju så. Man måste öka kunskapen så minskar rädslan. Mm. Det är det som gäller överlag alltså, om du frågar mig. Ja, om du frågar mig. Men vi kan fråga varandra då. Då tycker vi samma sak kanske. Yes. Har du? Men ja, du kanske ska göra mer grejer idag. Nu har vi snackat i en och en halv timme, tror jag det är. Eller orkar du med en stund till? Eller vad säger du? Jag har mycket jag kan berätta. Det beror på vad du vill prata om. Ja, jag tycker vi kan gå in på lite grann om det här med rädsla. För det är ju det som är din... Ja. Det känns det lite grann som att du hade ju någon egen erfarenhet där. Och jag har ju en erfarenhet av rädsla. Okay. Och det är flygrädslan. Yes. Och det är inte för att jag är rädd för att flyga, utan varje gång jag går upp med ett plan så känner jag, du vet, de planar ut när de kommer upp där. Och just när de planar ut då känner jag den här hisnande känslan att nu planar ut och nu går det ner.
Yes. Jag är helt säker varenda gång liksom. Men den bedövar jag ju med att jag tar in 6 stycken fyror med whisky, som är det värsta jag vet. Jag hatar ju sprit, va? Tycker det smakar skit. Det är det värsta jag vet. Men ta in då 6 stycken och så sveper jag dem blixtsnabbt. Då är jag stålmannen helt plötsligt. Så jag har kommit över liksom den där rädslan. Och då tycker jag, då kan vi störta min sand. Det är helt okej. Okay. jag kan ju säga att jag har hjälpt folk i snart 30 år med fobier. Och fobier är ju en ultimat form av rädsla. Och jag har ju bland annat hjälpt personer som har gjort precis samma sak som du. Men de tyckte det var lite jobbigt när de skulle flyga från Malmö till Stockholm och kommer upp och är lite halvpackade på mötet. De ska hålla presentation på. Mm. Då har de frågat mig, kan du fixa till det här? Kan du hjälpa oss? Och då säger jag som jag alltid brukar. Jag kan inte lova någonting, jag kan inte garantera någonting. Men jag kan alltid göra mitt bästa. Och då finns det tekniker för att hantera fobier. Bland annat fobier. Men jag kallar det för prestationsblockeringar, för det är det handlar om egentligen. Det är att rädslan tar överhanden så att man... Ta exempel, jag har hjälpt golfproffs. De står och ska försöka putta på 1 meter på tävling. Och det tar de 3 puttar för att komma 1 meter. Och så kostar det en massa pengar för att de inte får så bra poäng som de kunde få och så vidare. Så frågar de mig, kan du hjälpa till? Ja, jag kan inte lova någonting, jag kan inte garantera någonting. Men jag kan göra mitt bästa. Och då kör jag ett litet program, och det är att man omprogrammerar reaktionsmönstret. På engelska heter det psychological reversal. Det betyder att man accepterar sig själv i en situation som man absolut inte gör normalt sett. Exempelvis en kille då som ska putta, och han står på tävling och puttar på 1 meter 3 gånger. Det blir ju katastrof liksom. Och då frågar jag, hur är det på träning? Kan du putta 9 av 10 på 1 meter? Jag kan putta putta 995 av 1000 på 1 meter sätter jag på träning. Och då blir ju följdfrågan, ja, men då har du ju egentligen inga fysiska problem att sätta den på 1 meter. Utan det sitter på ett annat plan. Och då går vi igenom och ser vad vi kan hitta på då. Och då bryter man den blockeringen som stör i tävlingssituationen. Så att man blir neutral, man får alltså samma puls egentligen som man har på träning etc. etc. Och då har man inte den blockeringen längre. Och det har jag upplevt på många som jag har hjälpt. Jag har ju, det känns ibland som jag har levt 100 miljoner år, för jag har alltid någonting att säga. Jag var med i en pilkastning. Du har nog levt flera liv. Jag tror du är en gammal själ faktiskt. Du hoppas det är 7:e livet i så fall. Vet du varför? För jag vill inte komma hit igen. Jag vill komma till en annan planet där det finns massor med goda gubbar och gummor som är jätteintelligenta. Dit vill jag komma. Där alla har en väldigt stor sån här, alla dörrarna är öppna åt alla håll och kanter. Och man pratar om allt och mår bra tillsammans. Dit vill jag komma. Men jag vill säga det här som är mitt exempel som är så fantastiskt. Och tack förresten för credden. Det var schysst av dig. Nej, men så här. Jag blev uttagen av misstag till, det var inte SM tror jag, men det var nästan typ. Nej, men det var stort. En stor tävling upp i Stockholm. Och kasta pil. Ja, pil, okej. Okay. Ja. Och jag satte dubbel 20, trippel 20, bullseye. Det var ju bara det var bara liksom det som gällde, va? Ja. Och det gick jättebra. Och jag vann ju så det bara small om det över min kille där som jag tävlar mot då. Yes. Då hände det här. Då kommer min, då sån här lag, ja, man spelade i lag 2-2 då sådär. Då kom han fram, min snubbe, och sa, vet du vem du skåpade ut nu så det small om det liksom? Nej, ingen aning. Han står där borta. Han är parhäst med Stefan Lord. Ja, ja, ja. Och Stefan Lord, som är fan, inte han världsmästare? Är inte han som är the big shit här liksom i pinkastning? Ja. Jo, sa han. Och du, det var ju sjuka siffror du drog in. Du bara pang, sa du, så vann du liksom stenhårt. Ja. Ja, så är det dags för att kasta ett nytt sätt då. Och första pilen, kommer jag ihåg, den träffar väggen. Ja. Och nästa pil, den gick ännu värre tror jag. Ja, men det var riktigt illa. Det var nästan så jag tror att någon pil inte ens gick fram till väggen typ. Bara droppade ner. Ja, det var verkligen illa. Vet du vad som egentligen hände då i din kropp? Jag blev skitnervös. Detta är jävligt intressant. Vet du vad som hände? Du drog igång rädsla. Och vet du hur rädslan förlamar kroppen? Den gör att du använder andra nervbanor, andra muskler än vad du har tränat på innan. Och då blir du som en nybörjare. Det var samma sak med golfarna
Eller jag har kört botennisspelare. Alltså, när du står och tränar timme efter timme och nöter in de här nervimpulserna och nervsignalerna, muskelminnen och allting sådant, det gör du med ett visst stresspåslag. Och sen om du tillåter dig själv att bli rädd, tillåter rädslan att slå in, då tar det här andra nervbanor, andra muskelminnen som sätter in, och då blir du som en nybörjare. Det är inte svårare än så. Du, när du ändå pratar om muskelminnen, det kan vi ta en snabbis om. Kan du någonting om det? För att jag spelar ju musik och gitarr och sånt där, va? Yes. Och ibland ser jag folk, nu är det en liten 10-årig kille som jag garanterat blir lite religiös när jag ser. För han är 10 bast, eller 9 tror han är. Och han spelar bas som att han spelar ju bättre än att han är i klass med Chaka Pastorius som dog, va? Och det finns ju tankar på att det där måste nästan vara Chaka Pastorius som har fötts igen. Alltså man får ju den känslan, för han är så extremt bra. Jo, men kolla här. Mm. Jag förstår vad du är ute efter. Ja. Tänk dig en 3-åring som sitter och tolkar Mozart på ett piano. Det finns ju sådana. Ja. Mm. Hur har de kunnat få den kunskapen och den talangen och den skickligheten på de få åren? Så att det här med att man lever mer än en gång, det är för mig, det är ingen snack om den här saken. Det är svårt att bevisa, men det är ingen snack om att det måste ligga någonting sånt bakom. För hur kan annars en 3-åring sitta och tolka Mozart? Eller som i ditt fall då, killen som då lirar bas som en gud liksom. Ja, alltså, jag skulle nästan vilja skicka den länken till dig. Du kommer bli frälst. Jag ska lägga in den länken i den här linan sen. Folk kommer nu pratar du med en som är tondöv, så att vi får väl se. Nej, det spelar ingen roll. När du ser honom. Alltså när du ser honom, då upplever du honom på ett sätt så att du kommer förstå att nu pratar vi inte bara en duktig 9-åring. Vi pratar om att det här är någonting som är över duktiga 9-åringar. Ja, ja. Det här är någonting som är utanför. Jag har en kompis som jag tycker det är som konstverk. Han är otroligt duktig på att göra trick på biljard. Mm. Alltså artistic pool heter det. Och han gör såna sjuka trick. Han heter Charles Lakey. Han är en av världens absolut bästa. Men du vet, när jag ser hans trick där, och jag har ju min bakgrund från botennisen, hur man skruvar och sådär. Men han skruvar de här tricken som han gör, det är helt magiskt. Jag får gåshud när jag ser det. Alltså. Ja, man har sett det när de skjuter iväg en sån här biljardbollklot heter det, va? Biljardboll. En sån boll vill man inte ha i huvudet, kan jag säga. Men när man skjuter iväg den och den vänder på bordet och så träffar den någonting liksom bakifrån. Jo, men kolla, det är till såna trick han gör. Ja, du vet, han gör så sjuka trick. Bollarna går ju åt alla håll och kanter samtidigt liksom. Mm. Och då måste man ju tänka otroligt. Alltså de vinkelmätningarna den här snubben måste göra samtidigt. Beräkningarna när ena bollen ska träffa den ena så att den går lite grann till höger så att den träffar nästa som åker över på nästa sida. Och så samverkar det 5-6 bollar med den. Det är alltså mycket, mycket matematik och mycket vinklar och mycket liksom precision och timing och allting sådant. Men vad är men, det? Men till, uh-huh. Ja. Nej, ta, ja. Du, ta du. Titta gärna på Charles Lakey. Det är en fröjd att se honom. Charles Lakey. Alltså, bor han här i Sverige men nej? Han bor i Karlskrona. Jajamän. Karlskrona. Hör utanför du? Karlskrona. Alltså, Karlskrona. Om man då tänker på att Charles Lakey bor i Karlskrona. Och så bor du där. Och så min pappa bodde där. Och så bodde Peter Green. Nu pratar du kalmaritiska faktiskt. Ja, jag har bott där i 10 år. Ja, det är därför. Jag bodde ganska nära kattrumpan. Ja. Ja, och ingen kunde sätta mig i segling, vet du. Vi var fan bäst. Nej, men just Karlskrona där bodde ju Peter Green, vet du, i närheten där också. Vet du vem Peter Green var? Nej. Det ska du läsa på om också. Det är feeling, så du säger att du är tondöv. Är det så att du lyssnar på Peter Green, det är första Fleetwood Max när det kom ut då. Okej. Då slutar din tondövhet. Då kan jag bota dig från din tondövhet. Ja, det här var trevligt faktiskt. Ja, kan jag fixa din flygrädsla så fixar du min tondövhet. Flygrädslan har jag fixat ändå. Och det heter sprit. Den funkar skitbra. Det värsta är att när man kommer ner sen kan man inte ta hyrbilen. Det finns gånger som det har hänt när jag tagit de här 6, 7, upp till 10 faktiskt, små fyror då, och 10 stycken gånger 4 centiliter, det är ju nästan en 75a. Så Ulf Beijersson ramlade av planet väldigt glad och funderade på, var ligger Europcar?
Och så tänker man, det var väl inte så jävla smart det där liksom. Så jag kom ju hit. Det var nog inte riktigt smart. Nej, jag kom bara fram till disken. Nej, jag har slutat med det där faktiskt. Jag tycker sprit smakar så jävla illa. Sen läste jag ju någonting, du som är insatt i det också. Jag läste också, när man var liten då, så mellanöl var ju det alla gick igång på liksom. Det var ju 6 stycken mellanöl och sen en vinare. Det var ju så det var. Det gjorde alla. Tills jag kom på då att jag tycker inte ens om det här. Varför håller jag på med det här? Så jag la ju ner det där. Men så läste jag någonstans att när vi går och säger så här, åh gud, jag är så full, jag är så full. Och så tror folk att man är full. Men man är ju bara förgiftad. Man har förgiftat sin hjärna. Vet vad som händer med alkoholen egentligen? Det här är rätt intressant. Ja, den försvinner i kroppen. Det vet jag precis. Ja, du känner du till hjärnvågor och så i huvudet? Vad vi har för... När vi pratar nu så är vi förhoppningsvis då på betavågor kallas det. Okej. Okay. Strax innan man somnar går man ner i alfavågor. Och då börjar tankarna flöda lite fritt och sådär mysigt. Mm-hmm. Och sen går vi ner i tetavågor och deltavågor. Det är alltså olika våglängder som vi har i hjärnans kommunikation kan man säga. Alkoholen, vad den gör, det är att vi frikopplar intellektet ifrån betavågorna ner i alfavågorna fastän vi är vakna. Är du med på den? Ska jag säga ja där? Ja, säger jag. Ja, jag är med på det. Ja. Mm. Men det som är intressant är att dagen efter, om du har haft en riktigt tung kväll, så dagen efter är du nästan hela dagen i alfavågor. Så du är väldigt kreativ dagen efter, men du kan inte fatta beslut. Och det vet många kreativa människor, typ musiker, konstnärer, författare. För de behöver ha en riktigt tung kväll före för att få sin kreativa dagen efter. Är du med på den? Men det är inte så bra för levern i längden. Så att, det är bättre att man mediterar, för då åstadkommer du samma saker fast du slipper ha alkoholens inverkan. Jag kan säga så här, för mig var det ganska lätt att sluta och dricka mellanöl när jag var liten, för att jag har ju sån sjuk fantasi. Jag brukar säga Monty Python, de ligger ju i lä kan jag säga när jag sätter igång. Okay. Och det enda som händer med mig är att jag förstår inte längre riktigt allting. Jag får inte samma sammanhangskänsla. Nej, och det är för att du frikopplar från intellektet. När du blir berusad så kopplar du ur, det som en mental växellåda. Du kopplar ut från betavågorna, alltså din koppling till ditt intellekt kopplas loss när du fyller på med alkohol. Mm. Man kommer in i ett annat stadie som är väldigt speciellt. Det mest absolut intelligenta vi kunde göra när vi hade druckit massor med mellanöl då, när man var 20 bast, det var ju att släcka gatlampor på väg till puben. Ja, då sparkar ni på den här lådan utanpå. Ja, på den där lådan, den där luckan. Jag har hört talas om att man gjorde så. Ja, precis. Ja, så gjorde man. Och sen snodde man en cykel. Det var ingen som egentligen tyckte att man var tjuv. För det fanns ju ett enda kombinationslås på den tiden. De hette Cedo. Och det var ju 3 åt sidan, 2 åt andra hållet. Ibland olika, va? Men det var så här enkelt. 3 och så 2 åt andra sidan och så 1 tillbaks. Och så 1 upp, va? Och så var det öppet, va? Men okay, alla var så här. Det var en helt annan tid, va? Folk jobbade svart. Och man snodde en cykel på väg till puben och man brydde sig inte mycket om det mesta sådär. Men det var kärleksfullt ändå på något sätt. Och det var ingenting som, det var inga tjuvar direkt som gjorde det heller, utan det var kids som inte ville gå hela vägen och sådär, va. Nu har det blivit så otroligt uppspaltat och jag har men vi är på väg dit igen nu. Vi ska ha såna elbilar som vem som helst kan, ja. Man äger inte bilen, utan alla äger en del i det via någon app eller något sånt där. Så att vi går väl tillbaka till samma princip då, att man lånar av varandra typ. Alltså jag är med på hela den här The Great Reset. Jag är med på det. Om det är så att den är riktig reset, att man alla pengar ryker för alla. Att även Bill Gates får ta och sopa utanför 7-Eleven eller vad han ska göra. Jag tror att Great Reset, det är till för att gynna dem som redan har väldigt mycket faktiskt, tyvärr. Men det är ingenting jag tror man måste tro på, utan jag tror man måste inse att så är det. Det är ju, alltså, grejen är, ta det här till exempel med pengar, va? Och det är en stor diskussion i och för sig. Men jag tror ju på att pengar är det största viruset som har hänt på jordens yta. Vi är helt förblindade. Vi gör vad som helst för pengar, va? Och nu är det så att man håller drömmen vid liv, va? Det är rätt smart. Om man har mycket pengar, då är man ju den som bestämmer. Det är så hela systemet funkar. Den som har mest pengar och saker, han bestämmer mest, oftast. Men du vet, vi hade en trubadur som hette Cornelis. Ja, han var hos mig igår. Ja, Cornelis Vreeswijk alltså. Han var hos mig igår. Ja, trevligt. Mm. Om du tittar på min Facebook så ser du igår. Så var han okay här. Mm. Men alltså, han har ju en sång där som jag tycker är helt fantastisk. Dels tycker jag han hade ett språk som var helt magiskt. Mm.
Men han hade en speciell låt jag tänker på när du pratar om det här med pengar. Du kan ingenting ta med dig dit det går, hade han en text som lät. Uh-huh. Och det stämmer ju väldigt väl det där, tycker jag då. Ja. Och så har han en låt som heter Censur också. Okay. Som är fantastisk. Ja. Den spelade, tror jag, han igår när han var här. Vi har en trubadur som heter Ken Sundberg. Ja. Som var här och lirade igår live på någonting som heter Nöjestorget Live. Vi ska köra det varje lördag klockan 6 nu. Då kommer det hit, en trubbe ska komma hit och så sjunger han rakt in för folk som inte, de som saknar puben eller saknar någon sån där. Ja, men det är lysande ju. Det är lysande, ja. Så att varje lördag då klockan 6, så ett par timmar då, så blir det pubunderhållning här live från hemma hos mig då, kan man säga. Kanon. Ja, och han var här. Men jag tänkte på en sak så jag inte glömmer det här nu. Känner du till någonting om den 6 mars? Nej, ska jag säga då. Så kan du informera mig, det är klart jag gör. Men informera mig, jag vet inte, säger vi. Okej, okay. Den 6 mars så är det någon demonstration i Stockholm, Medborgarplatsen klockan 14.00. Jag skulle vilja att alla som har en åsikt med covid-19 kommer dit. Jag är där. Jag kommer också vara där. Mm. Och det är väldigt viktigt att man ansluter, för... det som sker nu, det är inte till befolkningens nytta, så kan jag väl uttrycka. Yes. Nej, och det som du vet, jag vet inte om du har följt mina kanaler eller någonting, men jag ringer ju varje dag. Du har gjort det. Wow. Jag ringer alltså i stort sett, nej, tanken är att jag ska ringa varje dag, men vissa dagar är jag så förbannad så jag kan inte ringa, för jag vill gärna ringa och vara glad, va, och vara snäll kille, ja, och säga hejsan hejsan, vad kul att du svarar. Ibland känner jag att jag skulle ringa och säga dra åt helvete bara, så lägger jag på luren. Men det kommer man inte så långt med, tycker jag. Så att det ska bli varje... Jag har lagt upp ett schema här, va? Att jag ska ringa måndag, tisdag till... För det klarar jag av. Måndag, då brinner jag. Tisdagen klarar jag av, va? Till regeringar och myndigheter. Sen onsdag då ska jag ringa till någon som är klok, tänkte jag. För att bara vila. Någon som du, faktiskt. Och sen fredag och torsdag och fredag då. Då ska jag ringa till myndigheter igen. För då liksom, ja. Okej, du får ladda upp dig så att du får liksom, energi tillräckligt. Ja, schema. Yes. Jag tror på schema. Yes. Jag tror att droppen urholkar stenen. Va? Ja, det gör den ju. Förr eller senare. Ja, det gör den definitivt. Och jag tror att Mussolini till exempel, han var jävligt ball när han höll på, tyckte han själv. Och många som lyssnade på han och han, de följde honom och det gick jättebra för honom och så där, han blev rik och fick mycket att säga till om. Men när han hängde upp och ner där naken på det här torget ihop med sin fru eller älskarinna eller vad, då tror jag inte han kände sig riktigt lika happy. Och jag tror att i förlängningen så kommer det att bli så att de som är medverkare i det här bedrägeriet, som jag ser det som ett bedrägeri och ett folkmord. Sen vet ju inte jag om det verkligen är så att sprutorna gör oss så att vi dör. Det kanske är så att vi överlever, i alla fall några stycken. Men oavsett vilket så tror jag att många av de här människorna som medverkar här just nu, de kommer få sina straff på ett eller annat sätt. Jag vet inte hur alltså, men på något sätt. Jag tror ju på karma. Jag är helt övertygad om att karma kommer gälla. Ja. Antingen i det här livet eller i kommande liv så kommer de få betala för det de har ställt till med. Ja, jag kollar Mussolini, brukar jag säga det, att det är den delen av fascismen jag gillar, att han hängde upp och ner naken i slutändan med sin älskarinna på torget. Det är den delen jag tycker om. Sen fanns det ju någon Ceausescu i Rumänien där som fick processen kort. Såg du hur de gjorde med honom? Ja, de sköt honom mot en vägg. Ja, men hur de sköt honom? Nej, det tänkte jag inte på. Mm, jag är normalt sett inte för avrättningar. För man kan alltid... Det kan vara så att den man avrättar kanske är oskyldig. Så jag gillar inte dödsstraff. Men just i Mussolinis fall och Ceausescu så var det ganska klart och tydligt att han inte var på den goda sidan. Ceausescu, då stod en kö med folk. Och där stod han och hans fru i den kön. Precis som vem som helst. Det var ingen som sa att här kommer nu vår gamla president och diktator Ceausescu. Utan... man räknade upp namnen på dem en efter en som de sköt, va? Och så när de kom till honom så räknade de på hans namn. Så Ceausescu och så fru Ceausescu. Så fick de stå på, liksom mot väggen där. Och så sa det pang och så tog de nästa och så tog de nästa. Det var nästan den största förnedringen, var ju det att de avrättade inte honom som att han vore den han var. Okay. Utan de tog han som att han hette Urban Karlsson från Vällingby, liksom. Yes. Nu gillar inte jag avrättningar för sig. Och det var bättre om han hade suttit inne. För jag tycker någonstans att avrätta honom, det var ju faktiskt att göra processen alldeles för snällt mot honom. Ja. För en som Mussolini till exempel, det hade varit bättre om han hade suttit
i en jordhåla någonstans tills han faktiskt dog av något annat som inte vi stoppade i honom. Ja. Faktiskt. Vi kunde prova lite vaccin på honom till exempel. Ja, precis. Och på tal om det, jag tycker att alla politiker borde vara de första som tar de här, det är ju inte vaccin då, utan det är ju mRNA-experiment. Mm. Tegnell borde vara den första som injiceras faktiskt. Ja, hela högen. Alltså jag tycker hela högen ska vara först. Och sen tycker jag det ska vara en live-kamera på allihopa som injiceras först med vaccinen. Jag tycker de ska få förtur. Alla i riksdagen och regeringen ska få förtur. Och de som inte tar det, de ska få förklara sig varför de inte tar det när de är med och bestämmer att det ska finnas. Exakt. Ja. Och sen har man en kamera på allihopa som följer med dem så att man kan filma dem. Vad som händer med dem de närmsta 3-4 dygnen. För det är ju väldigt många ifrån USA speciellt som jag har läst på om och sett på filmer hur en del reagerar av de här grejerna. Alltså det är helt hysteriskt. De önskar ju varje sekund att de hade narkolepsi kan jag säga. Ja, de får ju alltså, neurologiska störningar. Det ser ut som de dansar electric boogie hela tiden. Ja, liksom. Det är förskräckligt. Ja. Och det är ingen man kan ringa till och säga, kan du ta ansvar för det här? Och om det är så att man skulle ha någon, vad ska de göra? Hur kan man ta ansvar för någon som dansar electric boogie på grund av en nål i armen? Vad ska man göra liksom? För det är ogjort. Det går ju inte. Nej, men man ska få gå ut publikt och erkänna det man har gjort. Mm. Och det ska ju finnas någon kanal där de kan göra det på. Men vi har ju tyvärr inga mediekanaler där man erkänner några misstag. Man har ju inte ens en debatt i ämnet. Det är förskräckligt. Dialogen saknas. Det är det jag gillar Det är det jag gillar med YouTube och Facebook. Om man sköter det på rätt sätt så blir man inte avstängd. Har de stängt av dig igen eller har du konto? Ja. Alltså när jag började skriva om pandemilagen, det tog 15 sekunder så fick jag sån här 24 timmars straff på Facebook. Ja. Filmer på YouTube som har lagt upp, de har ju blockerats. Så att det där är ju ren censur alltså. Vi har en yttrandefrihetsgrundlag i Sverige. Den verkar inte gälla för YouTube och Facebook. Då har jag ju en grej återigen. Jag säger ju det, jag är ju så gammal så jag har stories på allting. Jag ringde också regeringen om det. Och så sa jag så här, det här mötet de hade med YouTube eller om det var Facebook, jag kommer inte ihåg, eller om det var båda två till och med. De hade ju möte med dem, regeringen då. Och då pratade jag med han, jag fick tag på den killen som skötte, alltså han höll på med avskrifterna från alla möten och gjorde det digitalt antagligen så det kom in rätt och på rätt ställe och sådär. Och då frågade jag, vad pratar de om där? Är det offentlig handling? Man kan få se snacket de hade med YouTube liksom. Var det så här att nu ska ni se till att censurera här? Eller var de där och käkade bullar? Finns det någon slags dokument på det? Och då sa han, nej, det gjordes inga anteckningar där. Nej, men inte det så att det ska vara överallt liksom antecknat vad som händer? Jo, det kan man tycka. Sen. Jaha, ja. Men brukar det vara ofta så liksom att det inte sker med anteckningar och sånt? Förutom B-berggruppen då, där det aldrig sker några anteckningar. Men just det här med möten och så. Nej, sa han, det är alltid anteckningar. Alltså det är det ju, och protokoll och sånt. Men inte här, och det är inte bra. Det säger han inne på regeringen. Det är inte bra. Det där var inte alls bra, för att då vet man ju inte vad de pratar om där borta. Och det fanns ingen videoupptagning eller något sånt heller? Nej, ingenting. Utan där går regeringen och gör saker. Och det är ju landsförräderi, tycker jag. Sen att YouTube, men det är ju inget svenskt bolag precis. Och de snackar med krafter som är stora. Även om det inte var en regering i ett annat land, så är det faktiskt så att Facebook verkar ju vara mäktigare än vad någon regering någonstans är. För de styr ju vem som ska vinna och förlora. Och det är jävligt läskigt det här faktiskt, tycker jag. Men absolut. Men det vill säga med det. Det man använder Facebook och YouTube rätt, som jag än så länge känner att jag har hittat en formel där. Det är ju där beat them with kindness, eller kill them with kindness som det heter, va? Så än så länge har jag inte blivit blockad, för att jag ibland tror jag det när jag snackar med regeringen, att för jag säger ju vem jag är när jag ringer upp, säger hejsan, det är Uffe Bergstrand, så att de har ju inte fått någon lapp än där det står att Uffe Bergstrand ska ni stänga ut, så än så länge kommer jag förbi grindvakten. Yes, det är för att du är så snäll och trevlig. Ja, eller hur? Absolut. Vad snäll du. Var ska jag skicka pengarna någonstans? Ja, du kan skicka dem på min Swish. Okej, jag gör det så.
Hör du, jag lägger in, jag tycker det här var en jävligt bra avslutning på det här, så får du gå och käka middag någonstans, för det är väl dags att ta in sig någon skalbagge, eller vad är det vi ska äta? Gräshoppor och mjölmask, eller vad är det vi ska käka i framtiden? Ja, det blir väl någon sån där vegansk Monsanto-burgare. Men det kommer inte jag käka i alla fall. Det får andra göra i så fall. Fast jag kan säga, vi äter ju redan rätt konstiga saker. Jag såg Jamie Oliver när han presenterade vad som var i de här Chicken McNuggets. Ja. Ja, du vet, det kanske man inte ska veta. Nej, det ska man inte veta. Jag som gillade dem förut tänkte att kyckling på något sätt, det tänkte man... Jag är så dubbelmoralisk, för jag är ju Sveriges garanterat enda köttätande vegetarian. Okay. Det är inte oftast man träffar dem. Alltså det är många blir ihjälslagna på gatan när de säger det, att jag är en köttätande vegetarian. Då blir folk rädda. Så, du vet, rädsla, va? Så tycker de den där snubben. Rädsla igen. Han ska bort. Yes. Ja, du. Men hur du? Men som sagt, det viktiga är att kunskapen ökar, så minskar förhoppningsvis rädslan. Ja, det tror jag definitivt. Det är okunskapen. Det är som det här med hajen, vet du. Man dyker ner i vattnet, så vet man inte. Det kan ju komma någonstans här. Och efter jag såg hajen, det kan bli slutord på det här. Efter jag såg hajen, så Uffe Bejerstrand som förr i tiden seglade ut mitt på havet. Och så dök vi ner så långt vi kunde för att se... Hur liten kan båten se ut när man kommer riktigt långt ner i vattnet? Ja. Så gjorde jag förr i tiden. Sen såg jag hajen. Ja. Dum. Jag säger så här. Det ska vara kristallklart vatten. Det ska inte vara för djupt. Det ska vara så jag kan springa upp om jag ser en stjärtfena som åker upp någonstans. Alltså jag har blivit nojig på hajen. Jag har dykt över 120 gånger med hajar. Dansa med hajar. Har du gjort den filmen då? Nej, men jag har dykt med bland annat valhaj. Mm. Och de är inte små, kan jag säga. Det är som en SL-buss som kommer där och glider förbi. Hajar, det tycker jag är intressant. Hammarhajar har jag dykt med, och tigerhaj också en gång. Nu, du lirar en helt annan liga än vad jag gör, kan jag säga. Jag simmar med svärdbärare. 32 år har jag dykt. Har du kommit upp då? Nej, skojar bara. Vad sa du? Har du kommit upp då? Nej. Ja, nej, men alltså 32 år har jag dykt ganska mycket i Röda havet. Det är väldigt trevligt där faktiskt. Mm. Men nu får man ju inte resa längre. Det är förskräckligt alltså. Nej, du kan inte resa till Röda havet mer. Du måste väl ta bort de namnen då, Svarta havet och Röda havet. För det är sånt där som är, jag vet inte, det är väl politik just nu, alla ord och sådär. Ska man inte döpa om Svarta havet och Röda havet? Och... Det har jag faktiskt inte hört så mycket om. Men det hörde jag här om veckan förresten. Svarta havet skulle byta till någonting. Yes. Bara havet skulle heta eller någonting sånt. Mm, jag trodde inte du skulle nappa på det här, men det är faktiskt sant. De har snackat om det. Jo, jag såg någonting om det. Mm. Ja. Det är som Konstfack, de hade någon Vita hallen eller något sånt där som hette, och det skulle vi byta namn på också. Det var någonting med vita. Ja, det är sjukt. Hör du, vad heter det? Det kommer bli bra. Sista frågan här. Tror du på framtiden att det här kommer ordna sig för oss människor på jorden? Vad tror du? Säger jag. Ja, definitivt. Jag är en positivt lagd människa. Bara man ökar sin kunskap, så minskar rädslan. Exakt. Och det är det vi kämpar med, eller hur? Absolut. Mm. Jag är inte så kunnig, men jag är ingen sån som dig. Ni kan ju. Jag kan bara spela gitarr, brukar jag säga. Ja, men du kan nog mycket mer än så, tror jag. Jag kan sjunga också. Ja, jag är tondöv. Så att, Hör du, jag lägger in den där basisten på linjen. Yep. Och så botar jag din tondövhet, garanterat. För nu ser du om Lia, så kommer du bara säga, nu ska jag spela bas istället. Ja, så trevligt. Och sen så får du ha en jäkla bra kväll. Det är ju söndag idag, så att, vad säger man? Du får det bra. Det är samma. Ha en trevlig kväll. Ja, du med. Tack för att du svarade, hörru. Ja då, tack så mycket. Hörs igen. Så länge. Hej på dig. Hej. Ja, det var Lennart Fröderberg, va? Vilken kille. Alltså, jag visste inte hur jag skulle göra när jag skulle intervjua honom. För jag fick ett tips från Ulf Bittner, heter han. Han är också en fantastisk kille. Ja, skicka på nu massor med hjärtan på honom här, så han ser det. För han kommer kolla på den här sen och tänka, så här, vad sa jag egentligen? Och då är det bra att han ser att ni gillade det han sa. Jag tyckte han var kanon. Alltså, jag blev glad. Jag kände mig att jag har fått reda på lite grejer som jag inte visste innan. Jag blev styrkt i att jag inte är ensam att tycka att, eller tro att vi är utsatta för någonting stort och jävligt vidrigt, helt enkelt, allihopa. Men sen kändes det skönt ändå på slutet då att han också tror på framtiden. Även om jag sa, säg ja. Det är klart att det gör man inte för det. Jag har haft ett par som har sagt det. Nej, jag tror faktiskt inte på framtiden. Det kändes inte lika bra. Jag tror på framtiden. Jag tror på det han sa här, att om vi bara ställer oss upp tillsammans
Man brukar ju säga så här, skillnaden kanske mellan människor och många andra. Ser ni vad det flippar här i sändningen här? Det är för att jag har en sån där green screen bakom här så att det ska se lite coolare ut. Nej, men jag tror i alla fall som sagt, och det här är lite mer kunskap. Alltså. För djuren som det verkar, så verkar det som att ett djur som föds, de har någon slags inbyggd kompass vad de ska göra, va? På mer kärlek här, mer hjärtan. På dem. Jag ser det här, bara öser. Och de är inte honom. Det är så, jag tycker han är fantastisk. Men de har någon slags inbyggd grej i sig, va? Att så här ska vi göra, och så gör de så. Och det känns lite grann som att en kossa då som föder en kalv, och så dör kossan i barnsäng nästan. Även väldigt tidigt då. Så kalven inte har haft chansen att lära sig någonting, så kommer han i alla fall göra som kossan gjorde. Och som kossor gör. Vi människor, vi verkar inte ta med oss så mycket liksom i bagaget sådär, utan, och det är lite dumt, men å andra sidan det som är bra med det är att vi kan ju lära oss av våra fäder, brukar jag säga. Man står på sina fäders axlar, va? Så att om man är smart, om vi är smarta allihopa, så kollar man på vad säger min pappa och mamma, och så försöker man lära sig de bra sakerna. Man går i dialog med dem hela tiden och försöker att få dem också bli lite smartare. Och så tillsammans då så bildar det mitt kunnande blir större då. Jag ställer mig på mina föräldrars axlar, kan man säga. Och så kan jag låta mina barn bli lite smartare också då, så här, som ställer sig på mina axlar. Så. Då kan vi fixa det här, tror jag. Det är ganska bra grej som vi människor har. Att vi kan utvecklas på ett visst sätt, va? Tankemässigt. Det dåliga är det att vi faktiskt utvecklas tankemässigt åt olika håll. En del använder kunskap och klokhet till att göra bra saker i världen. Som The Venus Project till exempel, som ni ska kolla in, som är väldigt bra. Det är en värld utan pengar. Och säg nu inte att det är blaha blaha, för då är det du som är naiv. Det är inte jag. Om ni kollar på den, The Venus Project, så kommer ni hitta att man kan göra väldigt bra saker om man är klok. Men så kollar man på andra gubbar som vi pratade om alldeles nyss här med Lennart Fröderberg där. Som också är väldigt smarta och så. Men som kanske inte använder sin kunskap till att göra bra saker, utan gör andra saker som kanske inte är så bra. Jag vill avsluta den här lilla dagen med att säga att jag hoppas att allt som Lennart sa och som jag har sagt och tänkt är fel. Jag hoppas att jag är fel i allting. Jag hoppas att världen bara består av jättegoda intentioner och handlingar från väldigt, väldigt människovänliga varelser. Tvåbeningar. Nu tror inte jag det. Men jag tror att vi kan vinna över dem. Det tror jag. Skitkul att ni var med och lyssnade. Och jag tror att vi har satt ett rekord idag. Och jag ser det inte som ett personligt rekord. Jag ser det som att det är helt underbart att så många bryr sig och är intresserade av sina liv och sin framtid just nu. Det är så jag ser det. När det här är över, då vill jag återgå till att vara den här lilla artistförmedlaren som spelar mina egna låtar på små halvtomma pubbar. Då trivs jag bäst. Men tills dess så kommer ni få se mig väldigt mycket på YouTube och Facebook, BitTube, Parler, med mera, med mera, med mera. Ta hand om er. Vi syns imorgon. Så är det. Hej då.